Välkommen till den här kvällens sändning från Vision Sveriges studio i Stockholm. Vi kommer ha en fantastisk kväll här tillsammans och jag har med mig tre härliga, underbara gäster. Lukas, David och Rebecca. Och vi kommer att ha ett otroligt spännande samtal kring något av det viktigaste i livet. Och temat för den här kvällen heter faktiskt tro, hopp och kärlek. Så vi kommer att beröra de här olika områdena. Paulus han säger så här, jag har kämpat trons goda kamp. Jag har bevarat tron. Och vår förhoppning är att du som ser det här programmet som just nu befinner dig kanske i en kris eller i en dipp i ditt trosliv eller som på olika sätt kanske håller på att ge upp att du ska få ny tro och nytt hopp efter den här kvällen. Och känn också att du är älskad och värdefull och att Gud är för dig. Så det är vår bön och det är vår längtan. Så häng med oss ikväll. Temat för ikväll är tro, hopp och kärlek. Nu ska vi ta en sång innan vi går vidare. Ja, då är vi tillbaka här från vår tv-studio här i Stockholm. Och jag vill bara uppmuntra dig som ser den här sändningen att dela den med andra. Informera andra, dela på Facebook och annat. Du som ser på den här sändningen får gärna skriva varifrån du tittar, så vi vet. Och sen under kvällen också så tar vi givetvis också in böneämnen. Så vi kommer på slutet av den här kvällen också be för en del av de böneämnen som kommer in under kvällen. Temat för ikväll, tro, hopp och kärlek. Jag tänkte faktiskt så här inför den här sändningen, så tänkte jag så här, vad är något av det viktigaste i livet? Och det viktigaste det är ju såklart Jesus. Och vi förhoppningsvis så kommer han att lysa igenom i allt det vi pratar om ikväll. Men Paulus säger i 1 Korinthierbrevet 13 att då består dessa tre tro, hopp och kärlek. Och jag tänkte på det inför den här sändningen. Är det någonting som vi kan tappa i våra liv så är det tron, det är hoppet. Och även kärleken kan vi tappa bort. Så jag tänkte vi ska ha ett samtal om det här och ett ärligt och öppet samtal från vår egna liv. Och jag vill börja med att fråga dig David. Om någon frågar dig, tror du på Jesus? Så säger du såklart, ja jag tror på Jesus. Vad innebär det för dig att tro på Jesus? Vad är tro? Vad innebär tro? Jo, det är en väldigt bra fråga. Tror det finns ett litet enklare svar där man mer skrapar på ytan sen. Man kan gå in i den djupare delen, men att tro på Jesus är att tro att han är Guds son. Tro på hans ord. Tro på det han har gjort, på hans död, på hans uppståndelse. Att han faktiskt är den han säger att han är. Sen att tro, alltså, det är ju också att lita på Gud, ska jag säga. I alla områden i livet. I omständigheter, vid allt, att lita på Gud, att tro på honom. Är det svårt att lita på Gud om jag får avbryta det här mitt i din mening? Jo, det är inte alltid lätt kanske. Nej. För det, man befinner sig i olika perioder i livet alltid. Och när man är i en viss period och man inte ser hela perspektivet så är det såklart svårt att verkligen fullt tro på att Gud kommer ta en igenom. Och att han faktiskt, att hans löften består. Det är svårt att se när man väl är där ibland, men Guds löften är sanna. Det tror jag på. Vi ska komma tillbaka till det här, vad vi gör när vår tro blir lite omskakad. Men jag frågar dig också, Rebecca, samma fråga. Att tro, det är ju ett ord som man använder väldigt mycket. Det är kanske lite missbrukt också. Jag tror det blir bra väder imorgon. Jag tror liksom på att mitt sommarlov ska bli toppen. Eller det, är liksom, det ordet tro används i alla möjliga sammanhang. Men att tro på Jesus, vad är det för dig? Ja, som du säger, precis liksom att när man pratar om just ordet tro, liksom att det låter väldigt lätt som någonting som är väldigt osäkert. Jag vet inte, liksom. Jag tror att det blir sol imorgon, men jag har ingen aning. Liksom. Och så känner jag, det är inte riktigt så just med min tro med Jesus, utan därmed verkligen att
jag tror på ett säkert svar. Jag tror på att Jesus finns med säkerhet, trots att inte jag kan se honom fysiskt. Och det tror jag också att just ordet tro handlar om, att vi ser inte saker i fysiska. Just liksom Jesus själv. Men jag, av vad jag har sett liksom av honom och vad han har gjort och vad jag får läsa om honom i Bibeln, liksom det, om vem han är, och liksom fått det bevisat för mig på något sätt. Det är, liksom, det är tro för mig. Att, Din tro bygger på vad du har sett och upplevt som Jesus har gjort för dig. Det är en tro som bygger på erfarenhet av honom. Kan du säga samma sak, David? Ja, absolut. Det är en övertygelse egentligen. Mm. Genom erfarenheter genom livet, när man sett Gud verka. Mm. Så det skulle jag säga, ja. Mm. Men Rebecka, tillbaka till dig igen. Är det lätt att tro? Jesus säger, ni behöver bara tro som ett litet senapskorn, och då låter det som, ja, men det är väl inte mycket tro vi behöver för att det ska hända någonting. Och samtidigt så är det så många gånger som vi känner, har jag verkligen tro? Mm. Jag tror att vi alla har tänkt det många gånger, även de som tittar på. Mm. Ja, har jag tro? Eller man ber och så tänker man, har jag den tron som behövs? Mm. Har jag den tron som krävs? Har jag den tron som verkligen håller? Liksom? Mm. Precis. Ja, och det, så där har jag känt så ofta, liksom, att jag försöker liksom krysta fram tro och bara så här, liksom, nej, men om jag har tro så kommer saker att ske. Men det känns som att vi förlitar oss så lätt på oss själva, liksom, på att det beror mycket på mig att jag ska ha tro. Mm. Men vi glömmer lätt bort liksom att, fast vem är vi tror på? Vi glömmer lätt bort just Jesus, liksom, det är han det handlar om. Mm. Det är honom vi ska förlita oss på, det är inte mig själv. Nej. Det är inte min egen styrka, det är inte min egen... Liksom, Det är inte tro på vår tro, utan det är tro på personen Jesus. Ja. Det kanske är det som är problemet, att vi tror på vår tro. Eller vår fokus är på vår tro, har jag tro eller inte, att vi tror mer på vår tro än vad vi tror på Jesus. Precis. Det handlar om. Lukas, jag frågar dig också, vad innebär för dig att tro på Jesus? Alltså, det är ett ämne som har intresserat mig under en väldigt lång tid faktiskt. Mm. Innan jag riktigt hade det här, alltså gudsmötet och det här mötet med Jesus, så tänkte jag typ så här, tro på Jesus, det, att jag ville begränsa det på något sätt. Typ så här, att det innebär att man tror att han finns, typ så här. Mm. Och det räckte, men sen när jag fick möta med Jesus och sen läste skrifterna och läste typ Matteus evangeliet och Johannes evangeliet, så började en annan bild då typ komma fram, och det var att tro är så mycket mer, och det nämns ju gång på gång i hela, alltså i Bibeln, främst i Nya testamentet. Och jag tänker, tro, det är först och främst övertygelse om att Jesus är den han säger att han är, och att han är kungars kung, att han är Guds son, precis som David sa. Då måste jag stanna där. Hur kan man få övertygelse att Jesus är den han säger att han är? För det låter väldigt enkelt när du säger det. Tro är att man är övertygad att Jesus är den han säger att han är. Och samtidigt tänker jag så här. När Jesus vandrade på jorden så var det många som såg honom men inte trodde i alla fall. Eller hur? Och många tvivlade. Även lärjungarna tvivlade. Även när Jesus efter uppståndet så tvivlade de. Så jag måste nog stoppa det, för nu blev jag jättenyfiken, Lukas. Hur kan man få den där övertygelsen att Jesus är den han säger att han är? Alltså, jag tror det finns många olika sätt. Men för mig personligen var det när jag fick det här, alltså mötet, när jag fick uppleva hans kärlek. Mm. Och när man upplever Jesus och Guds kärlek på djupet, då mjukas hjärtat också upp. Och då blir man också mer formbar för Gud. Mm. Och att han ska kunna komma in och förvandla en. Och då får man också en övertygelse, för när Jesus blir verklig, då blir också hans ord verkligt. Och det var så det var för mig. Alltså innan jag fick det där stora gudsmötet, då kände jag typ så här, att ordet, alltså jag hade inte så stor förtröstan på ordet. Men när jag fick uppleva Jesu kärlek och vem han faktiskt var och vet att han faktiskt finns och han bryr sig om mig, då blev det också liv i ordet. Och då blev jag också mer övertygad än vad jag var tidigare om att det han säger om sig själv faktiskt stämmer. För jag har upplevt honom, alltså upplevt hans kärlek. Och mitt hjärta mjukades upp och jag blev mer formbar för Gud och hans vilja. Då är du tillbaka där, Rebecka, det du sa förut. Att din tro på Jesus bygger på att du har fått erfara. Mm. Johannes säger så här, vi berättar om det vi har sett.
och det vi har hört och det våra händer har rört vid. Då talar han om Jesus. Han säger, vi har sett honom, vi har hört honom, vi har liksom fått en personlig beröring av honom. Mm. Och det är det vi delar med er. Så den tron som lärjungarna hade, det byggdes ju på de hade erfarit Jesus i sina liv. Ja. Vad kan man säga till de som tittar på den här sändningen nu och säger, ja, men den tron har inte jag. Jag har inte den där erfarenheten av Jesus som ni pratar om. Jag vet inte vad ni pratar om. För mig är det liksom bara här uppe i huvudet. Liksom. Jag har hört massa saker. Vad kan man säga till sån person, Rebecka, som, men jag har inte den här erfarenheten. För det fanns säkert en tid i ditt liv där du inte hade den upplevelsen själv. Mm. Absolut. Och den här diskussionen har jag liksom haft med en kompis som inte är kristen. Och hon säger liksom, men det är så enkelt för dig för att du har vuxit upp liksom i en kristen familj att ha en tro. Så där. Men hur ska jag göra? Liksom? Och då så sa jag det här att liksom, Jesus söker ju alla människor. Han söker även dig som inte är troende. Liksom. Och allt som vad jag har fått läsa i Bibeln, liksom, det som Gud verkligen längtar efter att du ska ha ett villigt hjärta. Att du ska vilja. Vi pratade tidigare om liksom det här med val. Liksom. Vi pratade om det i bilen på vägen hit. Att vi har liksom ett val att göra faktiskt. Att välja att ge ett försök. Att liksom ge en chans. Mm. För att jag kan garantera att faktiskt Gud svarar när man har ett villigt hjärta och frågar och söker. Det står ju att den som söker ska finna. Paulus säger så här, jag hade det som inledningsord här idag. Jag har kämpat den goda kampen. Jag har fullbordat loppet, jag har bevarat tron. Han tittar tillbaka på sitt liv. Han är gammal, han ska dö. Det sista kapitlet, liksom sista delen i sista brevet han skriver. Och så säger han, när jag blickar tillbaka på mitt liv så ser jag att jag har faktiskt kunnat bevara tron. Och till Timoteus som är ganska ung. Så säger han i 1 Timoteusbrevet 6, vers 12, kämpa trons goda kamp. Ungefär så här, Timoteus, jag har kämpat hela livet nu och jag har bevarat tron. Nu ska du göra samma sak. Varför står det att tron kan vara en kamp, David? Har du upplevt ibland att det är en kamp? Att det finns en kamp i tron? Ja. Att det är en utmaning att bevara tron och inte tappa tron? Absolut. Absolut, det har varit, faktiskt kamp är ett väldigt bra ord. För att förklara ibland, när jag satt på sängkant och tänkte, ja, men hur skulle jag lägga ett ord på min relation med Gud, min tro, om jag bara ser på hur det verkligen är. Och ibland så är det en kamp. Det är ingen som lovar att allt kommer vara enkelt, även det kristna livet. Och så är vi också ska springa för att vinna. Springa. Liksom för att nå målet och uthålligt. Då, och vi människor vi går igenom alla olika sorts prövningar i livet hela tiden. Och det är en kamp att stå kvar i tron. Att stå kvar i det Gud har kallat en till. Såklart, det är en kamp. Men alltså, det är ofta så att prövningar är någonting jag har tänkt väldigt mycket på. Så här, vad är en prövning och vad blir det för resultat av det? Vad blir det för frukt? Och som Rebecka sa så pratade vi mycket om att livet består egentligen av beslut. Består av olika val. Och kanske jag sidospår här, men jag ser på en prövning så här att man behöver se hela perspektivet. Till exempel, jag spelar fotboll och tränar och när man väl är i stunden i träning, stenhård träning, vad det nu är, så kanske är det någonting som ses som väldigt jobbigt. Alltså, varför utsätts jag för det här? För musklerna bryts sig ner, det är det som händer. Och sen när man väl har gått igenom den här prövningen, eller vad man ska säga, så har man då ett beslut, ett val. Och det är att vi kan vara väldigt jobbigt. Då måste man kämpa för att ta de här besluten, för det är inte alltid enkelt att ta dem. Till exempel, efter man har tränat, efter man har gått igenom en prövning, då får man välja vad man då fyller sin kropp med för att bygga upp den, för att den här prövningen ska ge resultat. Och Guds ord
liknas ofta i Bibeln som bröd, som mat faktiskt. Och då tror jag vart vi i prövningar, vart vi springer. Mm. Springer vi till Guds ord eller till oss själva, blir modlösa eller vart är vi vänder oss? För Bibeln talar mycket om att vår tro ska prövas. Mm. Har du ibland upplevt, Lukas, att det är en kamp att tro? Eller känner du varje dag det är hur lätt som helst att tro på alla Guds löften? Hur lätt som helst att tro att Gud hör när du ber? Och det är lätt att tro på allt som står i Bibeln? Eller är det tillfället du känner att det här är faktiskt... Nu, liksom, nu ska det vara lättare att ge upp än att tro. Nu är det liksom... Men så är alltså, jag tror alla känner, om man skulle vara ärlig så skulle alla säga ja till den frågan. Alltså, att alla går igenom prövningar, alla går igenom svåra situationer, alla utmanas i tron. Och det är ju alltså, i sig själv är det bra att man utmanas i sin tron, för då byggs man också på, då byggs och stärks tron. Men sen får man ju som sagt ett val vad man vill göra, om man vill ta den enkla vägen, om man vill härda ut och springa uthålligt det lopp som Gud har kallat den till. För det står i Bibeln att det ska vara tufft och att det kommer komma svårigheter. Men att man ska springa det uthålliga för att vinna segerkransen i det långa loppet. Och det måste jag hela tiden påminna mig om när jag är i prövningar. Att jag springer för en segerkrans. Jag springer för att vinna frälsning i himmelriket. Alltså jag springer för något större mål. Mm. Och det, eftersom jag har mött Jesus och ordet har blivit verkligt. Och det är sanning i ordet. Då kan jag veta att när jag läser det här och när jag läser Guds löften så vet jag att det är sant. Och sen tänker jag också, alla de här personerna som typ så här, Gideon, Mose, de blev utmanade i sin tro. Mm. När Mose ledde ut sitt folk, alla ville hoppa på honom, alla anklagade honom. Men Mose gick till Gud och bad om hjälp. Mm. Samma med Gideon, han förtröstade. Alltså han stod på sig när det blev svårt, han litade på Gud. Han litade att han skulle ta sig igenom och de vann seger. Och då kan jag hela tiden tänka på, ja, men det gäller ju idag också. Mm. Om jag står fast och fortsätter att förtrösta även i svåra stunder så vet jag att det kommer samverka till det bättre, till det bästa. För Gud har en vilja och Guds vilja är ofta, den är större än våra egna viljor. Och det kan vara svårt att se det, men då måste jag alltid påminna mig om att lita på. Vi ska prata lite mer om det här. Så fort vi kommer tillbaka här efter pausen här, så ska vi ta nästa fråga. Har du någonsin vacklat i din tro? Vad kan man göra när man tappar tron? Jag tror att det finns faktiskt en del som ser den här sändningen då du kanske har tappat tron eller vacklar i tron på vissa områden. Löften Gud har gett dig som du inte längre kanske fullt ut lita på eller tror kommer att inträffa i ditt liv. Eller kanske hoppet har dött ut. Så häng med oss den här kvällen. För vi hoppas verkligen att Gud ska styrka dig och uppmuntra dig. Men vi är snart tillbaks. Why I'm called present.
why I'm called a child of God. Yeah, yeah. Lord, I wanna thank you. I just wanna praise you. Lord, I wanna thank you. Lord, I wanna praise you. You're the greatest God. I just wanna praise you, Lord. Lord, I wanna thank you. Lord, I wanna praise you. You're the greatest God. I just wanna thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, Lord. Yeah, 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 yeah. Mm-hmm. You're everything to me. Mm-hmm. You're everything to me. Yeah, yeah. You're everything to me. Ja, vi har ett spännande samtal här ikväll om tro, om hopp och kärlek. Och vi har pratat en hel del om tro, men vi är inte klara än. Jesus säger faktiskt här, allt är möjligt för den som tror. Och när man hör det tänker man, åh, precis som den här mannen som kommer till Jesus säger, Jesus, hjälp min otro, liksom. Jag vill så gärna tro. Och jag tror att vi alla så gärna vill tro. Vi vill se att saker händer i våra liv. Många kristna kämpar med fördömelse därför att de upplever jag har inte tro eller jag hade inte tro. Jag tror alla kristna har tänkt det någon gång. Saker har inte inträffat eller man har bett om saker och sen dröjer det innan det händer någonting. Och så tänker man direkt, det är säkert inte jag som har tro. Och så kommer fördömelse och så börjar man vackla. Vi pratade om det här innan pausen. Har du någonsin vacklat i din tro? Och det tror vi alla har gjort. Vad är det som kan göra att man tappar tron, David? Ja, men det finns många saker egentligen. För mig har det varit alltså, stunder om man kanske inte har tillbringat så mycket tid med folk som faktiskt tror. Även att man vacklar, att man tappar tron, det är att man sätter för mycket tro på sig själv. Mm. Kanske man sätter all vikt på sig själv. Att, ja, man blir besviken helt enkelt. Mm. Och då är det ofta att man blir besviken på sig själv. På att inte jag klarar av det här. Eller varför skulle Gud vilja välja mig? Mycket sånt. Men ja, för mig har det varit väldigt olika. Det var ju så här, i skolan har det varit väldigt svårt som ensamtroende på 32 elever. Och verkligen stå fast i tron. Alltid, i alla lägen. Och bara stå upp för det man tror på. När man hör så mycket annat. Annat som alltså man där och då kanske kan låta rimligt. Man hör så många röster. Man vet inte riktigt vem man ska lita på. Men, ja. Så besvikelse och att man lyssnar på många andra röster. Kan man bli besviken på Gud? Absolut. Har ni varit det någon gång? Ja. Jag har också varit det. Ja, du behöver inte berätta konkret. Men, alltså, det har ju verkligen varit så här, när jag har bett om någonting och verkligen alltså, varit på botten och förväntat mig att okej, Gud, du ska rycka in nu. Jag förväntar mig att du ska rycka in och hjälpa mig. Och så har inte han gjort det. Eller han är inte liksom agerat på ett visst sätt eller liksom hjälpt mig med en viss sak eller besvarat på en viss bön. Liksom. Och det har gjort mig besviken. Och där kan jag säga att jag har verkligen vacklat i tron då. Att liksom, jag blir bitter och arg istället. Liksom. Mm. Jag blir. Och då tänker jag så här, det kanske är
det du säger, att man känner igen sig det här, att man i den tro man har när man förväntar någonting av Gud eller ber om någonting, så har man en tydlig bild av vad som ska hända och hur det ska hända och när det ska hända. Mm. Och när det inte inträffar så tänker man, nu har Gud svikit mig, eller hur? Mm. Då är det lite så här att tänka nu att vi kanske tar lite Guds plats. Vi säger, Gud, så här, det här vill jag att du ska göra, du ska göra på det här sättet. Så här. För när du säger det, då kommer jag ihåg när jag var helt nyfrälst, jag var 19 år gammal. Och så läste jag här, allt vad ni ber om, tro att ni får det så ska ni få det. Mm. Jag gick på bibelskola första året, helt ny i tron. Och jag hade inget jobb, jag hade inte hittat ett jobb än. Det var hösten 93. Och jag behövde faktiskt mat. Jag hade inga pengar till mat. Och då sa jag till Gud, nu går jag till ICA. Och sen ska jag ta varor i min korg. Och sen ska du se till att när jag kommer till kassan så står någon där och betalar för min mat. Så bad jag i Jesu namn, använde och så gick jag till ICA. Så kom jag till kassan. Men det var ingen där som stod och väntade för att betala min mat. Så jag blev besviken och jag fick gå hem tomhänt utan någon mat. Liksom. Och så blev jag jättearg på Gud och sa, Gud, varför var inte du där? Det fungerar inte. Liksom. Jag trodde ju på dig. Men frågan är om det egentligen var att jag trodde på Jesus. För att tro är ju att verkligen vara övertygad och säker och lita på Jesus. Mm. Så ibland tänker jag så här att vi kanske tror att vi tror. Mm. Fast vi gör inte det. Mm. Utan det är mer att vi säger, Gud, du ska göra så här och så här och så här. Det är inte tro i betydelsen att lita på Jesus, utan mer de förväntningar vi har på Jesus, att nu ska du fixa och göra så här. Mm. Så blir vi besviken på det där, eller hur? Mm. Har det hänt dig, David? Jo, men det har det. Alltså, som människa så har man ju en vilja. Hur, jag tror de flesta har en vilja, liksom, hur saker ska ske. Mm. Och en plan, man ska säga. Mm. Ja, en plan på hur man vill att ens framtid ska se ut. Eller så. Mm. Men det är inte alltid så att det sker på ens egna villkor, ens egna planer. Och det är som du säger, det är lätt hänt att man tror att det är, då är Gud som sviker en. Att, då man inte förstår att den här planen kanske inte var det bästa för en. Mm. Man litar inte på Guds kärlek i förmaning eller att inte gå den vägen. Mm. Och då så vänder man åt andra hållet snarare och ser på honom som en svikare. Det har hänt. Jag hörde en sann berättelse för många år sedan. Jag trodde först att det var en saga. Liksom. Jag tänkte att jag kan inte stämma. Men det visade vara sant. Då var det en person som hade sagt så här. Gud. Jag undrar på hur många som har gjort det här. Men han sa så här. Gud. Jag vill vinna 1 miljon. Och vinner 1 miljon så ska du få, jag minns inte var 10% eller någonting. Och så gick han och köpte en skraplott eller vad det var. Och vann ingenting. Och så blev han lite besviken. Och så Gud. Och så här, Gud, okej. Okay. Gud, om jag vinner 1 miljon ska du få 20%. Och så gjorde han samma sak. Fick ingenting. Och så sa han, Gud, du får hälften. Fick ingenting. Och så slutade han, Gud, om jag vinner 1 miljon, du får alltihopa. Och då faktiskt gick han iväg och köpte en lott och vann 1 miljon. Då fick han ge Gud allt. Så fick han inte behålla en krona. Och då tänkte jag så här att vi ofta ber saker som kanske inte är enligt med Guds vilja utan vår vilja. Mm. Och sen upplever vi inte att det händer så mycket och sen blir vi besvikna för att det inte blir som vi ville. Ett bra exempel är det här med Naman. För Naman är spetälsk och så kommer han till profeten Elia för att bli frisk från sin spetälska. Och så säger, vill inte Elia ens gå ut och träffa honom, utan Elia sänder sin tjänare och säger, gå och tvätta dig i den här smutsiga floden där borta. Och så står det att han blir jättearg och säger, aldrig i livet om jag kommer göra det, jag åker hem igen. Och så blir han jätteirriterad, för det blir inte så som han hade tänkt. Och så säger Naman så här, jag trodde att profeten skulle komma ut och lägga sina händer över de sjuka områden, typ handpåläggning och så här, och typ att be för mig och säga några kanske magiska ord och sen skulle jag bli frisk. Men att tvätta mig i smutsig vatten, det behöver inte jag göra. Det kan liksom, jag kan åka hem till mitt land och tvätta mig där. Och då säger Naman tjänare till honom, men Naman, han bad inte göra något svårt, det var något enkelt. Varför gör du inte bara det han sa? Liksom, det kanske funkar. Mm. Och så ödmjukar Naman sig och så går han iväg och så går han ner till Jordan och så tvättar han sig och så blir han frisk från sin spetälska.
Han var tvungen att göra det på Guds sätt för att få sitt mirakel. Mm. Men först så var det liksom, han blev arg, han blev besviken, han blev sur, han blev irriterad. Det blev inte så som jag hade tänkt. Mm. Lukas, ja. Om jag frågar dig. Har du någonsin vacklat i din tro, och vad är det som gör att man kan tappa tron? Det med trons kamp, hur tänker du kring det? Alltså jag tänker det som kan få, ja definitivt att jag har tappat tron flera gånger. Men då tänker jag att det som kan få en att förlora tron, det är bland annat omständigheter. Och ett väldigt bra exempel på det är just Petrus, när han ska gå på vattnet. Så fäster han sin blick på Jesus och ber Jesus om att låta honom komma ut på vattnet. Och sen så när han tittar på Jesus och har blicken fäst på honom, då kan han gå på vattnet. Men sen när han vänder blicken bort och tittar på vågorna och allting, så tar det och typ, det dräper hans tro i princip. Mm. Och så börjar han sjunka. Och då frågar ju Jesus, varför tvivlar du? Varför har du så lite tro? Och jag tänker, så kan det vara även i mitt liv också, att jag tittar på omständigheterna och sätter mer tilltro till omständigheterna än Jesus. Och tror och ja, som jag sa, sätter mer tilltro till det istället för att lita på att Gud är den han är. Att han har makt över även stormarna, han har makt över omständigheterna. Att jag istället sätter omständigheterna högre än Gud och hans makt. Och sådana situationer hamnar man i flera gånger. Mm. Så då har vi fått höra här, besvikelse, eller att man lyssnar på fel röster, eller att man har fel fokus, saker i våra liv som gör att vi kan tappa tron. Mm. Jag har ju mött många kristna genom åren som förut. Jag såg inte så länge sedan på YouTube. Det var en tidigare pastor, evangelist, som nu var ateist. Liksom, och gick runt och predikade ateism. Han hade varit gatuevangelist förut. Och tänkte, men hur kan man tappa tron när man har varit liksom en som har predikat om Jesus? Men tydligen kan det hända var som helst. Eller vem som helst. Och hur som helst. Så jag har tänkt lite på det här. Röster, besvikelse och allt det här. Hur bevarar vi våra hjärtan? Gud vill att du som ser det här programmet, att du ska inte bara bevara tron, att du ska se det Gud har tänkt för dig ska gå i uppfyllelse. Att du ska springa ditt lopp. Att du kan säga som Paulus, när du är gammal och grå och du ska lämna den här jorden. Jag har bevarat tron och jag kämpar trons goda kamp. Det kanske är många kamper, kanske många strider vi behöver kämpa i våra liv. Men att du känner att jag tog mig igenom. Mm. Jag tror inte det var lätt för Abraham. Han fick ju vänta 25 år på Guds löften. Eller hur? Det var en riktig strid och kamp för honom. Det var inget han kunde göra för att få det här att fungera. Liksom. Och sen blev det lite fel. Och han tog Hagar, sin tjänstefru, och gifte sig med henne och fick barn med henne. Men det var inte som Gud hade tänkt. Och det blev ingen Isak av det heller. Mm. Kan det vara så ibland att vi försöker att fixa till det lite själv? Mm. För att vi upplever att Gud, han kanske inte ställer upp för mig, så jag får ordna det här själv. Mm. Rebecka, jo, absolut. Du har varit här någon gång att det kanske är jag som får fixa det. Mm. Jo, att jag vill ta det i mina egna händer, liksom. Ja. Absolut. Och jag vill bara tillägga liksom, det vi pratade om innan, liksom, vad som får vårt tro att vackla. För mig personligen så har det varit liksom, att jag inte sett någonting. Jag har inte fått, liksom, jag har inte fått ett svar, eller jag har inte fått... Jag känner ingenting, och mycket så här, liksom att vi människor baserar jättemycket på känslor, och att vi måste se det fysiskt och känna någonting. Men det har aldrig Gud lovat oss att vi kommer få göra. Liksom. Så att för mig, för att jag ska kunna bevara min tro, så har det alltid varit liksom att påminna mig själv om vad han har sagt till mig. För att det har varit så viktigt att jag ska få ha liksom ett ord som jag kan stå på. Som någon annan kanske har sagt till mig, eller liksom talat till mig, som Gud har använt. Liksom, som har fått mig att säga, okej, oavsett vad just nu, jag känner ingenting, jag känner mig inte ens älskad liksom, av Gud. Alltså, det känns mörkt. Så står jag fortfarande på ordet på att han är med mig, han ska aldrig lämna mig som han har lovat. Liksom. Att vi litar, liksom, läser i hans ord vad han säger och står kvar vid hans karaktär, om vem han är. Mm. Tror du att det är ett problem, Lukas, att vi tänker ibland, det känns inte som jag tror, så jag har ingen tro. Alltså, att vi går på vad vi känner. Vi känner oss deprimerade, vi känner oss ledsna, vi känner oss trötta eller vad det än är. Vi känner oss, då har jag väl ingen tro då, eftersom det känns så. Ja,
Det är lätt att man tänker det i sin egna begränsade typ så här, bild av allting. Ja. Att man begränsar, även begränsar Gud, typ hur man själv känner och allting. Att man inte verkligen förstår sanningen i ordet eller att, att förstå vad Gud faktiskt har gjort mot en eller för en. Utan att man istället, som du säger, gör så. Men, ja. Mm. Har du hamnat där, David? Där du bedömer ditt trosliv utifrån vad du känner och inte utifrån vad Gud säger och vem Jesus är. Ja, här sitter vi ärliga, så ja. Jag kan nu ta med mig själv i den ekvationen. Ja, absolut. Ja. Absolut. Många gånger, det, ibland för ofta egentligen. Att, precis som vi har pratat om, att man ser ofta sina omständigheter, hur man mår. Och applicerar det på, liksom, har jag, och man börjar fråga sig själv. Vänta, tror jag verkligen? Mm. Ja. Tror jag tillräckligt? Mm. Alltså, absolut att jag... Var det där? Ja. Och då tänker jag igen, ja, men då är det för att vi tittar på oss själva. Mm. Tror jag, har jag, det blir jag, och det blir inte Jesus. Jesus försvinner på något sätt, eller hur? Mm. Tittar in och tittar på oss själva, analyserar oss själva. Istället för att titta på Guds löften, Guds ord och vem Gud är, för det är väl han som ger oss tro, eller hur? Mm. Wow. Och det är det som är lite läskigt också, att just nu ute liksom... I samhället så är det så otroligt liksom vanligt att vi ska kolla på oss själva och så här, men vad känner du är bäst? Vad tycker du? Liksom att det är så mycket fokus på oss själva och det där är liksom bristet, tror jag. Att vi behöver faktiskt ändra vår blick uppåt istället. Precis. Och vem han är. Exakt, för det är lätt att ens omständigheter kanske säger någonting. Ens känslor och tankar kanske säger någonting. Det är då vi behöver fråga oss själva, vad säger Gud? Och lita på det. Och det Gud säger och helhjärtat försöker göra det. Okej, Gud, om du säger det här, om det här är ditt ord, då vill jag tro på det. Mm. Och inte bara tro i sinnet utan i hjärtat också. Ja. Mm. På djupet. Mm. Och alltså, för alltså, när man tror på något verkligen på djupet, då kommer det spegla av på ens eget liv. För man tror ofta på det, alltså, det man lever ut. Mm. Så i hjärtat, verkligen. Så att det påverkar livet. Verkligen. Vi tror, jag tror och vi som är här, vi tror att du som separ, att Gud vill hjälpa dig i den kampen som du befinner dig i. Du som kanske är i en tronskamp, det kanske är sjukdom, det kanske är ekonomiska svårigheter, det kanske är att du inte har ett arbete, det kanske är löften Gud har gett dig som du har väntat på under lång tid som inte har inträffat. Men jag tror att Gud vill hjälpa dig, precis som jag gör det här. Stäng ut dina röster, fokusera på Jesus. Lägga ner besvikelse om du blivit besviken på dig själv eller på Gud. Få rätt fokus i livet. Att det inte handlar om att vi ska krysta fram någon tro, utan det handlar egentligen om var har vi vår blick. Mm. Och vem är det vi fokuserar på? Vilka röster är det vi lyssnar på? Men nu ska vi ta en paus och sen är vi tillbaka i del 2 som handlar om hopp. Så stanna kvar med oss. Ja, nu pratar vi lite här under pausen här och vi kände att vi kunde inte helt lämna det här första blocket där vi samtalar om tro och rör oss vidare in i hoppet än. David, du sa någonting mer som är viktigt om man känner att man kämpar med tron och man går igenom den kampen och man vacklar. Så sa du någonting som är viktigt. Vad var det? Det är att vara ärlig. Var ärlig. För personligen så... har jag ofta känt att jag är ensam i att vackla. Mm. Att alla kanske i min omgivning, ja, ungdomsgrupper eller vad det nu är, alla de tvivlar aldrig, de tror som bara den. Medan jag vacklar, man tror att man är ensam om det. Mm. Och det blir lätt hänt att man sätter på masker istället. Mm. Och låtsas att vara någonting man inte är, känna, uppleva någonting som man egentligen inte upplever. Och allt sådant. Så för mig har det var en stor rädsla även i min ungdomsgrupp, alltså att faktiskt vara ärlig. Rädsla av att bli dömd för det man faktiskt kämpar med. För det är väldigt lätt hänt att man känner så i sådana sammanhang egentligen, tror jag. Tror inte jag är ensam om heller, men så har det varit för mig i alla fall. Att en rädsla av att bli dömd, att man faktiskt kämpar, att man tvivlar. Så det jag fick göra då var till exempel prata med dig.
prata med dem i min omgivning. Vara ärlig, öppna upp hur det faktiskt ser ut. Och sen så bär vi varandras bördor och ber för varandra. Mm. En enhet egentligen, för vi har inte tid. Vi har inte tid att gå runt och låtsas. Och när du säger vara ärlig, David, då tänker jag vi behöver vara ärlig på tre fronter. Vi behöver först vara ärlig med oss själva. Mm, absolut. Att liksom erkänna att ja, men här kämpar jag, eller här är jag faktiskt tappat tro på det här området. Liksom. Mm. Jag tvivlar faktiskt på att Gud är god, eller vad den är. Och sen som du säger, sen bygga öppen mot andra troende så man kan få hjälp i bön. Och sen att man är ärlig mot Gud också. Mm. Att vi inte har någon mask där, men vi säger Gud, nej, jag tror inte på det här. Eller jag har tappat tron, Gud. Eller jag tvivlar på att du verkligen ser mig. Lyssnar. Och David, i Bibeln, kung David, han är så otroligt ärlig. Han är så rå, om jag fann det ordet, i sin ärlighet. Liksom man läser Psaltaren, vad han upplever. Gud, varför lyssnar du inte när jag ber? Gud, varför är du så långt bort? Gud, varför sår du? Gud, varför ser du inte mig? Så det han känner, han uttrycker det ärligt inför Gud. Det, nu var det hans subjektiva känslor och upplevelser. Gud var inte långt bort från honom. Gud hade inte glömt honom, men det var ju så det kändes. Men han säger det till Gud. Jag kommer ihåg, jag tror ni var med alla tre när vi hade den här kvällen i ungdomsgruppen. Där alla skulle säga om det var två eller tre saker där man verkligen hade kämpat med tvivel i sitt liv. Och alla, jag upplevde att alla var ärliga den kvällen. Liksom, och jag var också ärlig. Liksom. Och en del i ungdomsgruppen tänkte att de har stark tro. Liksom. Så ja, men jag tvivlar på att Gud finns ibland överhuvudtaget. Eller jag tvivlar på att Gud är god eller att Gud har kärlek. Eller... Och bara det att kunna erkänna som du säger. Det börjar ju där. Man erkänner så här ser det ut i mitt liv. Gud hjälp mig där jag befinner mig just nu. Eller hur? Det är så att vi ska även bekänna våra synder inför varandra. Men synder kan också vara svagheter eller brister. Så när man kämpar i sin tro att man kan vara ärlig. Och du som ser det här programmet att du också är ärlig. Så att vi kan inte lura Gud. Vi är inte så bra på att lura oss själva heller. Men bara Gud, här kämpar jag liksom. Jag kommer ihåg vid tillfället. Jag sa till Gud, Gud, jag tvivlar verkligen på att du är god. Liksom. Kan du bevisa det för mig? Liksom? Det känns som att du inte bryr dig om mig. Och sen började Gud göra olika saker i mitt liv som verkligen bevisade hans godhet. Gud tål att man utmanar honom. Precis. Eller hur? Precis. Vill du lägga till något där, Lukas? Där var ärlig. Dina tankar kring det liksom. Alltså, Gud vet ju våra hjärtans begär. Han vet våra svårigheter. Han vet allt redan innan vi har sagt det till honom. Men han vill se att vi verkligen går ner och berättar det för honom. Han vill ha en öppen och ärlig, som vi pratar om, relation med oss. Och för att det ska kunna funka behöver vi vara ärliga med hur vi faktiskt känner. Det är som när man är med en väldigt nära vän. Då kan man berätta om svårigheter man går igenom. Man kan känna att för att man har tillit, man förtröstar på den här personen. Man litar på den här personen, man håller den kär. Och då kommer vi in lite på kärlek också. Men det är grunden för en stark och stabil relation med Gud. Och Jesus, och också med andra syskon, att man öppnar upp sig själv och är ärlig inför Gud och inför andra. För det för en närmare som familj. Och det bygger upp Kristi familj och det bygger upp Kristi kropp också. För det står i Bibeln också att det är inte de friska som behöver läkare, det är de sjuka. Och Gud kommer ju för att frälsa världen och inte för att döma världen. Det står ju i Bibeln också att han kom för att ta bort våra synder, han kom för att ta bort allting. Men då måste vi lägga ner det av fri vilja. Och det är det handlar om, att lägga ner allt för Jesus. Det är att lägga ner alla svagheter, lägga ner alla brister. Lägga ner allt som tynger och ha ett öppet hjärta. Och sen ta emot Jesus. Så det är jätteviktigt att vara ärlig och öppen med hur man känner och hur man är. För en hållbar relation. Och komma jag tänker också att, så att tro är Guds gåva. Så det är inget man krystar fram och det är ingenting som vi ska visa upp inför varken Gud eller varandra. Utan den gåva som Gud ger, som jag tror föds ut av det här ärliga hjärtat, förkrossade hjärtat. Lite så att Gud bor i det förkrossade hjärtat. Wow. Och liksom, så när man är förkrossad och bara, Gud, jag kan inte, jag klarar inte det här. Jag behöver din hjälp. Det är där tron föds, i vår hjälplöshet. När vi erkänner den så föds tron i våra liv. Vi ska in på det här med hopp.
Det är någonting som jag tycker att prata om. Och jag ska bara ge definition på hopp innan vi börjar prata om det med hopp. Hopp är, till skillnad från tro, så är faktiskt hopp en känsla. Mm. I stor del. Och definition på hopp är att det är en känsla som det är en känsla av att man kan uppnå det man önskar, eller att händelser och omständigheter i ens liv kommer att vända till det bästa. Det är som med julafton. Man hoppas på bra julklappar, man hoppas på en fin jul, eller hur? Det är en känsla att något önskvärt kommer att inträffa, någonting man önskar ska hända. Hopp innebär att kunna se framåt i livet med längtan och tillförsikt. Och synonymer till hopp, det är bland annat förväntan, längtan, optimism och även ljus i änden av tunnel, stod det faktiskt som synonym. Nu är det så att många har inget hopp. Jag möter även kristna som har inget hopp. Alltså de har hopp i Jesus, men de har tappat hoppet. Vi kan tappa tron, vi kan också tappa hoppet. Det finns människor som har ingen framtidstro fast de bekänner Jesus. Man kan faktiskt se en människas ögon om de har hopp eller inte. Och när det försvinner, då försvinner livsgnistan och liksom allting. Så jag tänkte fråga er, vi lever i en tid, och det här läste jag faktiskt i Svenska Dagbladet. De hade en artikelserie om hopp för något år sedan. Och då stod det så här: forskning visar att förmågan att känna framtidstro sjunker hela tiden i Sverige. Och att känslan av hopplöshet ökar hela tiden. Svenskarna får det bättre, ändå ökar missmodet och man förlorar hoppet. Framtidstron i samhället försvinner. Vad tror ni det beror på att så många människor lever ett liv där de inte längre känner glädje eller förväntan på framtiden? Man har inget hopp längre. Det är en ganska djup fråga. Mm. Och om ni själva har upplevt hopplöshet, man kan ta in det i ekvationen. Varför förlorade ni hoppet? Vill du börja, Lukas? Jag tror det kan bero på att så många lever utan den här glädje, förväntan och hoppet om livet och framtiden. Alltså jag tror dels det första svaret, tänker jag, det är att man har tagit bort Jesus mer och mer från samhället. För Jesus är hopp i sig. Han är källan till hoppet, han är källan till allt liv, han är källan till allt gott. Och när man tar bort det, då finns det egentligen inget hopp, då finns det bara mörker. För Jesus är ljuset, och inget mörker finns i honom, och det finns inget ljus i någon annanstans än Jesus. Så när man tar bort ljuset, då blir det bara mörker. Och mörker är också hopplöshet. Sen tror jag många unga kan känna också hopplöshet, för att de kan sakna en sorts förebild. Tror jag också. Det kan handla om föräldrar som känner sig hopplösa, som har haft ett väldigt svårt liv, som har misslyckats, som känner sig misslyckade, och så för de över det till sina barn. Och då tror jag att det går över till dem, och då känner de att det finns inget hopp. För de känner inte, om samhället inte kan ge mig det, om mina föräldrar inte kan ge mig det, vem kan då ge mig det? För de har inte upplevt Jesus, de vet inte vem han är. Många vet inte ens att Jesus finns, att Jesus bryr sig om dem. Så jag tror det är en, främst bland unga människor, att man saknar förebilder och man saknar någon som faktiskt bryr sig om den och som faktiskt står upp för den. Att det är väldigt mycket förvirring i dagens samhälle, och det är väldigt många som är väldigt själviska och som inte bryr sig om andra, och det är en brist på kärlek, och det är en brist på, då blir det också en brist på hopp, känner jag. Mm. Jag ställer en personlig fråga till dig, David. Absolut. Har du någon gång i ditt liv känt hopplöshet när du har tänkt på din framtid och liksom ditt liv framöver? Vilken fråga. Ja, det är en väldigt personlig fråga. Ja. Du får säga nej. De gånger man tappar hoppet är oftast på sig själv. Mm. Faktiskt. Tappat hoppet om att förändras. Om man nu har beslutat, jag vill sluta med det här, jag vill ha någonting nytt, jag vill förändras. Och sen när man, som också har med tro att göra, när man slutar hoppas och tro på Gud och försöker ta det i egna händer,
så är det lätt att man blir besviken och så slutar man hoppas på en förändring eller på en god framtid, vad ska jag säga. Alltså det du säger nu, David, nu tror jag du verkligen rörde vi en, det man kallar rörde touch the nerve med pengar, som du rörde vi en nerv här som jag tror många känner igen sig i. Särskilt de som har varit kristen länge, jag tror många känner igen dig i det du sa. Jag kan känna igen mig det där. Man har tappat hoppet om att jag kan förändras. Alltså man vill, särskilt som troende, eller hur? Målet är Jesus, bli lik Jesus, vara lik honom. Och så säger man, aj, där blir jag arg igen. Aj, där blir liksom, gjorde jag det där felet igen? Aj, varför liksom, har jag fortfarande kämpat med de här sakerna? Eller hur? Hoppet om att bli den här goda kristen, om ni förstår vad jag menar, eller hur? Man faller igen om man misslyckas. Och så blir det som en ond spiral av fördömelse och liksom hopplöshet. Jag tror många kristna kan känna igen sig i det här. Eller hur? Man försöker rycka upp sig, man försöker att förändras. Så det du sa, David, jag tror att det är inget unikt för dig. Jag tror att det är en sjukdom som kan drabba alla kristna. Hopplöshet när det inte jag blir den person jag vill vara. Känner du igen dig i det, Rebecka? Absolut, verkligen. Jag har många gånger försökt trycka upp mig själv och jämfört mig med andra och liksom se hur andra liksom har och att ja, men de är glada, de liksom har liv i sig. Och liksom, då blir jag besviken på mig själv, för jag ser på mig själv och ser att jag har ingenting utav det där. Och försöker sätta på något, liksom, någon mask och vara någon som jag inte är. Så jag känner absolut igen. Då kommer hopplösheten bara. Då kommer hopplösheten in och blir svikelsen på en själv. Liksom, att jag kommer aldrig förändras. Det här något nytt som Gud ska komma med, det kommer aldrig komma. För att man faller tillbaks. Och det har ju lite, tänker jag, med alltså prestation. Att man tittar återigen för mycket på sig själv. Man tittar åter på att man ska prestera. Det blir mer som en sån här religiös. Att man ska kämpa för att nå Jesus. Man har fel blick alltså på vad det kristna livet handlar om. Om vi nu ska tänka på varför många kristna känner hopplöshet, det tror jag också. För att de känner att de måste prestera, och när de misslyckas då känner de att då kan jag aldrig förändras. Och då blir den här nedgående spiralen att hopplöshet växer fram. Det finns inget hopp att jag kommer bli bättre. Det finns inget hopp att Jesus kommer älska mig för jag gör alla de här bristerna. Att man har fel syn på det kristna livet, man har fel syn på vad det handlar om. Att man istället för att titta på Jesus så tittar man på, återigen på sig själv. Istället för att sträva efter att komma nära Jesus, att lära känna honom, att uppleva hans kärlek, så vill jag att man ska prestera fram den här kärleken. Att man ska prestera fram så att Jesus älskar mig. Och så misslyckas man, för det är eftersom det inte går. Och så har jag också känt att jag har misslyckats flera gånger att prestera fram, att göra Jesus nöjd. Och sen när jag har misslyckats så har jag känt hopplöshet. Komma in på det sättet. Ja, och det där jag tror också det brister. Liksom att det brister i vår bild på Gud, på hur vi ser på honom, vem han är. Att vi tror att man ska prestera, men han liksom, han behöver ingenting från oss egentligen. Liksom, han vill bara ha vårt hjärta. Så att, och han fördömer inte. Det står i Bibeln, nu finns det inte längre någon fördömelse i Kristus. Liksom. Han är inte den som dömer, han är den som ger liksom en andra chans. Han är den som är själv uthållig med oss och tålamod. Och då tänker jag, Jesus, han är världens hopp. För det står jättetydligt i Bibeln, han är världens hopp. Den gamla sång som han sjöng förut, Jesus, han är svaret för värld idag. Den jag sjöng på många torg på 90-talet. Jesus, han är svaret för värld idag. Han har makt att göra under den idag. Och då tänker jag så här, om vi som är troende, om inte vi har hopp, hur ska man då kunna förmedla hopp till den här världen? Eller hur? Om vi går runt i en dimma, en mörker av hopplöshet, därför att vi tittar på oss själva och liksom vi ser våra fel och brister och vi är vad vi borde vara, annorlunda vi borde, då blir det ännu svårare att kunna förmedla hopp till den här världen. Och det är kanske där fienden, vi har en fiende också, som vill att vi inte ska vara ljus och salt. Han vill ju dra oss ner i hopplöshet så inte vi kan erbjuda hopp till de som är runt omkring oss, eller hur? Men hur tar man sig ur det här då? David Lahall, hur? För du är ju inte hopplöshet nu, tror jag. Då hade inte du tackat jag att jag kommit till den här tv-studion. Så, men vi har ju alla varit i hopplöshet. Det kan gå lite så här.
Men när man är befinner sig i hopplösheten, hur kommer man ur det där? Hur tar man sig ur det där tillbaka till en, där hoppet börjar spira igen? Ja, det som du säger, det går ju upp och ner det här. Mm. Jag har mycket känt hopplöshet kring, jag vet inte vad det är, jag har haft besvär med magen och sjukdom och sånt där. Mm. Och det har gått upp och ner och det är nästan så här. För mig har det varit mötet med Gud, helt enkelt. Jag vet inte, jag har inget direkt svar, men för mig har det varit så att när jag har varit som mest hopplös och liksom när jag bara, jag vet, inget kommer hända. För mig har det varit så att det är där Gud har mött mig. Mm. Så hela perspektivet har vänt. Mm. Men att, typ när du bara känner, nu ger jag upp. Ja, precis. Nu orkar jag inte längre. Varför ens göra någonting alls om det inte finns något hopp? Så Gud kommer och möter dig och ger dig hopp när du är som mest hopplös. Ja. Det är fantastiskt. Mm. Det är det Bibeln kallar för nåd. Mm. För det är plötsligt inte någonting vi ska göra, utan det är ju nåd. Exakt. Nu har vi kommit in på nåden här. Mm. Wow. Rebecka, när du har känt hopplöshet, hur har du kommit ur det där? Oj, jag tror, alltså jag har helt ärligt varit bara, jag har liksom varit så ärlig med Gud och jag har gråtit ut och bara så här, Gud, jag vill inte mer, jag orkar inte mer. Mm. Och det där någonstans, jag vet inte hur, men som, där hans nåd kommer in, att han liksom, antingen så ringer någon vän eller liksom så här, han uppmuntrar mig genom en annan person. Liksom. Eller så bara känner jag som frid i hjärtat. Efter att ha varit ärlig och nästan arg på Gud. Bara liksom, varför? Men att han fyller mig med frid där efteråt. Liksom. Och då var det så här, oavsett, då var det liksom så lugnt alltihopa. Då var det så här, oavsett hur allt ser ut, oavsett hur dåligt jag mår eller hur hopplöst allt ser ut att vara, så har jag liksom, så här frid. Och jag är glad, liksom. Hans glädje. Och det är det Gud säger. Liksom, Jesus säger att han, frid lämnar jag åt er. Liksom, frid ger jag er. Och det är det som jag tror att liksom, alla människor egentligen är kallade till att ha. Liksom, frid mitt i liksom, det hopplösa. För det är ju det som händer, tänker jag. När hopplöshet sköljer över oss, friden och glädjen försvinner. Mm. Men det är ju det första som rycker ut genom fönstret. Mm. Friden är borta. Man känner oro, bekymmer, glädjen är borta, eller hur? Så när friden och glädjen kommer övernaturligt över oss, där föds ju hoppet på nytt igen, eller hur? Mm. Det är Guds nåd. Du känner hopplöshet, Lukas? Ja, det har jag flera gånger. Men då känner jag att då ska man, det är då man ska ödmjuka sig inför Gud. Och sen är det också skönt när man har kristna syskon och syskon som är nära Gud och som man känner. Bara komma in och lägga fram sina bördor och så kan man be över det tillsammans. Det har hjälpt mig ur många svåra situationer när jag har fått lägga fram mitt hjärtas bördor och hur jag tyngder och saker bland mina kristna syskon. Och så har vi kunnat be över det. Så känner jag hur bördorna börjar lätta eftersom Gud svarar på bön. Mm. Och sen också att påminna mig om att Gud har vunnit segern för mig tidigare. Mm. Som när jag mötte honom i januari 2020, tror jag det var. Mm. Då, alltså det där mötet, när jag blev, alltså när jag kände mig så fri inombords. Han gjorde mig så fri från allting som han hade tänkt mig under en tid. Och då tänker jag så här, han kan göra det igen. Mm. Och han lovar att alltid vara där. Och det, att påminna mig om att han har vunnit segern. Och att han har vunnit segern för mig. Dels där, men också på korset. Och att det är en sån otrolig seger och en sån otrolig frihet i hans löfte. Och i det han säger och det han har gjort. Det fyller mig också med hopp för framtiden. Att han kan göra samma sak igen. Och han kan förvandla mig på nytt. Han kan dra mig ur askan igen. Mm. Varför skulle han inte kunna göra det han har gjort det tidigare? Mm. Ja. Så den här påminnelsen skapar en trygghet inom mig om att det kommer bli bättre. Mm. Gud kommer resa mig ur askan. Gud kommer förvandla den hemska situationen till någonting bättre. Mm. Mm. Så ja, det är härligt att kunna påminna sig om det. Mm. Wow, det där var bra. Mm, verkligen. Påminna oss
om vad Gud har gjort förut. Inte glömma det, utan se att Gud, han har tagit oss upp förut och han kan göra det igen. Nu ska vi ta en paus här, ska vi fortsätta prata om hoppet efter pausen. Då är vi tillbaka här från studio i Stockholm och vi samtalar kring temat tro, hopp och kärlek. Och vi har ju berört det här med hoppet nu. Det står så här om Abraham i Romarbrevet 4:18. Där allt hopp var ute, trodde och hoppades han ändå. När allt hopp var ute så hoppades han i alla fall. Ibland så kommer vi i lägen i våra liv där det känns som allt hopp är ute. Inte minst om det gäller kanske en sjukdom och läkaren säger det här är obotligt, du kommer ha det hela livet. Eller det kan vara andra saker som inträffar i våra liv. När allt hopp är ute, hur kan vi som Abraham hålla hoppet i alla fall? Nu vet vi om man har läst berättelsen om Abraham att han vacklar lite än för honom. Eller hur? Och han gav upp efter några år, han hade väntat. Och gifte han sig med en annan kvinna och försökte att fixa det på ett annat sätt. Men till slut så blev det som Gud hade sagt. Så när allt hopp är ute mänskligt sett. Och innan ni svarar så ska jag bara ge en definition av det med hopplöshet vi pratade om förut. Hopplöshet, det är när vi upplever att alla våra ansträngningar är lönlösa, värdelösa och åstadkommer ingen skillnad. Det är när vi är modlösa, nedslagna och känner oss besegrade, utav stånd att lösa omöjliga situationer eller att fixa eller åtgärda problem. Och det orsakar då misströstan, förtvivlan och desperation i våra liv. Där har vi allvarligt. Vi har ett problem och det här är för stort. Mina ansträngningar kommer att göra någonting. Liksom allt det jag gör kommer att åstadkomma någon skillnad. Jag kan inte förändra det. Då är det hopplöshet. Hur behåller man hoppet? Där. Rebecka. Oj. Det är en fråga. Ja, det är en fråga som jag själv undrar ibland. Men jag tror mycket handlar om fokus om jag ska vara helt ärlig. Alltså, jag bara tänker liksom på hur Jesus kunde utstå liksom så mycket lidanden på korset och till och med liksom dog, men att han hade hoppet framför sig och det var det som fick honom att härda ut, liksom, att hålla ut. Att han sen besegrade döden. Liksom. Det, jag ser så mycket upp till det. Liksom, så att, där hade han ju hoppet framför sig fast han ändå inte... Det fanns inget hopp alls liksom under tiden. För mig handlar det verkligen om så här, fokus, om vem Gud är. Han är fortfarande trofast, jag är inte trofast, men han är trofast. Jag kommer inte, som du sa, hopplöshet definitionen, liksom att mina egna liksom, gärningar kommer aldrig liksom, vara nog. Och det är ju sant, det kommer aldrig vara nog tyvärr. Men han kommer vara nog och ja, vi måste verkligen... rikta blicken mot honom, känner jag. Och då tänker jag så här, Rebecka. Egentligen, alltså när vi är i en hopplös situation, då inser vi att mina ansträngningar kan inte göra någon skillnad. Men det är ofta då Gud griper in. När vi kommer dit. Men när vi inte är i en hopplös situation, så tror jag tyvärr att vi ofta tänker, ja, men det här kan jag fixa. Det här klarar jag av. Ja. Mina ansträngningar kommer att göra en skillnad här. Det är liksom inte helt hopplöst, så det här ska vi få till. Och det är ibland tror jag stänger ut Gud. Eller gör att Gud kanske inte griper in därför att vi räknar så mycket med oss själva. Medan när allt är hopplöst, då har vi ju bara Gud. Då är det kanske lättare för oss att kapitulera djup och tro. Därför att vi har inget annat val. Eller hur? För vi vet att det vi gör kan inte förändra någonting. Eller hur? Tror du att det är så, David? Att det kanske är lättare för ibland att se ett ingripande Gud i hopplös situation än när det inte är hopplöst, för att vi då tar vi saken i egna händer och försöker fixa allt själv. Ja, ibland ja, skulle jag säga. Absolut. Och svar på frågan det där som du hade, det är också att, som du sa, vi måste påminna oss själva vem vi hoppas på, vem vi tror på, vad han har sagt. Jag vet, det är svårt, men för sådär
också liksom, vad är det vi hoppas på? Vi måste också se på det stora hela. Vi hoppas på att få gemenskap med Gud. Ta del av Guds rike, verkligen. Få komma till himlen. Det är också det vi hoppas på. Och det får den ändå att vakna upp och fortsätta. Rebecka sa fokus. Då sa du vad Gud har sagt. För jag har varit i en hopplös situation i mitt liv. Då kommer jag alltid tillbaka till det här. Men vad har Gud sagt? Vilka löften har jag? Vad är det? När det finns inget annat att bygga livet på. När allt liksom annat vacklar. När jag inte räcker till. Omständigheterna är helt kassa. Då är frågan. Men vad har Gud sagt om den här situationen? Eller hur? Och var har mitt fokus? Lukas, när allt hopp är ute mänskligt sett. Jag vet inte om du har varit där. Du kanske inte har varit där. Där du har känt fullständigt hopplöshet. Men vad tror du när man är på den här platsen? Hur kan man behålla hoppet som Abraham? Ja, jag tänker lite som David tänkte på. Dels att man måste påminna sig om vem Gud är och vem han säger att han är och vad han har gjort. Och att hela tiden ha det i tanke när det blir hopplöst mänskligt sett. För det gäller vad sätter man sitt hopp på? Sätter man det på omständigheter? Sätter man det på världen och sig själv? Eller sätter man det på Gud? Och det är när man sätter det på typ sig själv och världen. Det är då det fallerar. När man förlitar sig på egna ansträngningar. Det är då man känner att man inte kommer någon vart. Det är när man själv försöker prestera fram någonting. Och det är det som leder till desperation. Men det är bra med desperation. För den desperationen kan leda till att man söker sig efter Gud. Att desperationen kan få bli att man ropar ut efter att Gud ska uppenbara sig, att Gud ska hjälpa en. Och jag känner, det är lite så med Gideon och midjaniterna. Gud ville att människorna skulle bli små i sig, så att de inte kunde berömma sig, utan så att det skulle se hopplöst ut mänskligt sett. Ja. Men för Gud var det inte hopplöst, för han kan göra allt är möjligt för Gud. Så mänskligt sett var det hopplöst. Men eftersom Gideon och hans män förlitade sig på Gud och hoppades på hans löften, hoppades på seger i Guds namn för att de förtröstade på honom, så blev det inte förlust utan det blev vinst. Det var hoppfullt genom tron på Jesus och genom tron på Guds löften. Men mänskligt sett var det hopplöst. Men övernaturligt sett så var det inte hopplöst för Gud. För allting är möjligt inför Gud. Tror du, Rebecka, att Gud tar oss in ibland i hopplösa situationer? Han för oss dit för att han ska visa sin makt och vem han är. Det tror jag verkligen. Tror det. Ja. Det står även i Bibeln, liksom hur, jag vet inte vem det var, Paulus eller Petrus, men där han säger liksom att i min svaghet så är jag stark. Och jag tror, som också Lukas nämnde, att i situationer där vi är som svagast, där Gud också blir som störst i våra liv. Och vi skapar det till att ge honom ära, till att visa honom stor. Så när vi väl är liksom svag, så ska vi, som Paulus säger, liksom att vi skryter om vår svaghet. Att så här, Gud är större. Så jag tror definitivt att Gud kan föra oss in i hopplösa situationer för att också dels liksom lära oss att lita på honom och få en större liksom förtrösten på honom. För hur ska vi annars kunna lära oss det? Liksom? Och sen dels också för att visa liksom hur stor han är. För jag tror att vi hindrar honom mycket liksom, genom att vi försöker själva. Ja, när vi pratar om det här, ska jag få snart. Jag bara tänkte på det här. Lazarus. Det var en svår situation när han låg för döden. Och sen skickade de bud till Jesus och sa Jesus kom och bota Lazarus. Han är jättesjuk. Det var inte hopplöst, men det var väldigt svårt. Det var nästan hopplöst. Han levde fortfarande, men han var döende. Och så väljer Jesus att stanna kvar där han var ett par dagar till. Sen dör Lazarus. Sen blir det hopplöst. Nu är det hopplöst. För nu har de gått igen begravningen. Han ligger i graven, de har rullat för stenen och sen har han legat ett par dagar i ruttnat. Då dyker Jesus upp.
Och då är Maria och Magda, både Maria och Marta besvikna på Jesus. Därför att deras hopp blev inte infriad. Mm. Då säger de, vi hade hoppats att du skulle ha kommit. Vi hoppades, men Jesus, vårt hopp blev om inget. Så det lilla hoppet de hade blev till total hopplöshet. Mm. De ber Jesus komma. Han svarar inte. Han väntar. Och sen hamnar de i ännu värre läge och nu är det hopplöst. Och då tänker jag så här, ibland så kanske Gud gör så. Inte bara där, men kanske gör så i våra liv. Mm. Att svåra situationer blir till en hopplös situation som är Lazarus. Men bara ett ingripande från Gud, ett övernaturligt stort under kan ta oss ur det här. Mm. Men det var ju det största miraklet också som Jesus gjorde. Mm. I sin tjänst att väcka upp Lazarus. Israels barn har jag läst om nyligen här också, när Gud tar dem ur Egypten och sen för dem en hopplös situation. Faraos armé bakom och havet framför dem. Mm. Det var det största undret Mose gjorde, det var ju del av havet. Av alla under Mose gjorde var det största undret. Mm. Och det var en hopplös situation. Tror du, vad vill du säga Lukas? Jag tänkte säga att jag tror att Gud vill också ta död på alltså en viss del av hopp för att vi ska sätta vårt hopp till något annat. Typ. Så han vill ta död på hoppet till exempel i oss själva och vår egen kraft, tror jag. Som det var till exempel med Gideon mot midjaniterna. Att han vill visa att det är mycket bättre att hoppas på Gud och hans vilja än att hoppas på världen och än att hoppas på sig själv. Och att på ett sätt så vill han att hopplösheten också ska föda ett hopp till honom istället. Alltså hopplöshet i världen ska leda till hopp i honom. Och när det är som hopplösast, det är då Gud kan bli som störst också. Som du tog exemplet med Lazarus. När det var som mest hopplöst kunde Jesus göra ett jättestort mirakel, det största miraklet som han gjorde på jorden. För att visa vem han är. Mm. Och för att få folk att inse att han är den han säger att han är. Och det leder också till tro. Mm. Om vi kommer tillbaka till det, att man ser honom för den han verkligen är. Man blir övertygad om han är den han säger att han är också. När han får visa det. Mm. Så, ja, det var det. När vi pratar om det så jag vill bara säga till du som tittar på det här. För jag fick det här medan vi pratade att det finns en kvinna, en äldre kvinna. Du är någonstans 60-65 år som ser det här. Och där besvikelse har kommit in i ditt liv. Och du har varit i en plats där det har varit mycket, mycket svårt. Och sen har du hoppats på Gud. Och sen har det gått från svårt till omöjligt. Och när du kom till det här läget av omöjligt. Så känner du, nej, nu ger jag upp. Nu tappar jag hoppet och tron. Nu struntar jag i vad Gud har sagt och vad Gud har lovat. Det kommer inte att bli av. Och du har gett upp. Men Gud säger till dig att han vill föda nytt hopp och ny tro i dig ikväll. Och att han kan göra och vill göra i ditt liv som han gjorde med Lazarus. Där det var svårt och de ber Jesus om hjälp. Och sen går det från svårt till omöjligt. Men när det är omöjligt då dyker Jesus upp och så väcker han liv i Lazarus. Så Gud kommer göra det för dig. Om du vågar hoppas igen och du vågar tro igen. Så kommer Gud att göra det som han gjorde för Marta och Maria. Wow. Tiden går, kvällen går och det drar mot slutet här, så jag tänkte vi ska väl, nu vet jag inte hur länge vi håller på här, men vi kanske ska ta en kort paus här och sen ska vi in på det sista. Vi pratar om tro, hopp och kärlek. Paulus säger störst av dessa är kärleken. Mm. Man kan tappa hoppet, man kan tappa tron, man kan få det tillbaka. Man kan tappa kärleken och man kan få tillbaka den. Så det ska vi komma tillbaka till efter pausen. Stanna kvar här. Skicka in gärna dina bönämnen om du har något. Sista timmen här ska vi be för bönämnen som kommer in under kvällen. Om du har tappat hoppet eller tron och Gud behöver göra något nytt i ditt liv, så hör av dig till oss så ska vi be för dig ikväll. Tack. Ja, hej igen från vår tv-studio här i Stockholm. Det är en fantastisk kväll vi har. Vi har berört ämnen som tro och hopp och kommer nu in på sista slutspurten här, kärlek.
Skulle man fråga människor på stan vad är kärlek för dig, så skulle du få massa olika svar. Jag tror att bara Gud kan egentligen definiera vad kärlek är, för Gud är kärlek. Vi kan tappa tron, vi kan tappa hoppet, vi kan få tillbaka tron och hoppet. Vi kan också tappa bort kärleken, både till Jesus och till andra, och till oss själva. Jesus säger i Lukas 10, du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta, av hela din själ, av hela din kraft och hela ditt förstånd. Det här är, tror jag, ett bibelvers som ger mycket fördömelse till många kristna när de hör det. Älska Gud av hela ditt hjärta, så tänker man, ja, det gör jag inte. Det är saker här inne, det är inte områden där jag inte älskar Gud av hela mitt hjärta. Han äger inte hela mitt hjärta. Jag tror att vi kanske alla har tänkt så någon gång, eller hur? Titta på oss själva. Älskar verkligen Gud av hela mitt hjärta? Nej, det gör han inte. Men det finns nåd. Vi kom in på det här innan pausen. Gud ger oss nåd, även att älska honom. Så vad är det då att älska? Och innan vi kommer in på frågan här, så vill jag bara ge den definitionen som finns på vad det innebär att älska, ordet älska Gud. Att älska någon, eller att älska Gud, innebär att ha en passionerad, varm, personlig tillgivenhet och hängivenhet mot en annan person. Det innebär att vara fäst vid, att tycka starkt om, att vara glad över en annan person med djupa känslor, att beundra och visa hänsyn och omtanke. Så det Jesus säger är att du ska ha en passionerad, varm, personlig tillgivenhet mot Gud och vara fäst vid honom och tycka starkt om honom. Var glad över honom och visa honom all respekt och beundran. Och då tänker vi alla, och jag tänker, ja, men det är ingen av oss som har förmågan i oss själva att älska Gud på det här sättet. Eller hur? Tron är en gåva från Gud. Hoppet är en gåva från Gud. Kärleken också är en gåva från Gud, för Gud är kärlek. Men det är så här. Jesus säger till en församling i Uppenbarelseboken 2. Du har övergett din första kärlek. Och andra översättningar, och på engelska står det att you have lost eller forsaken. Du har tappat bort, eller du har liksom, ja, du har tappat den första kärleken. Och vi pratade i bilen på vägen hit, för vi åkte hit tillsammans. Så pratade vi lite om det här. Att även vår kärleksrelation med Jesus kan ha sina toppar. Det kan också vara lite i dalen. Gånger i våra liv vi bara känner, Jesus, jag ger dig allt, jag vill bara leva för dig och du betyder allt för mig. Och det är superlätt att offra allt för Jesus och bara lägga allt för honom. Andra gånger som bara känner, jag känner inte den djupa glädjen och passionen för Jesus just nu, eller den här dagen. Han är inte så jätteviktig för mig idag, utan jag har en massa andra saker som är viktigare. Eller hur? Fråga med dig, börja med dig, Lukas. Vad är det som kan få oss att tappa bort kärleken? Vi kan tappa tron, vi kan tappa hoppet, har vi hört. Vad kan få oss att tappa bort den där kärleken till Jesus? Alltså, det kan dels handla om saker som vi prioriterar över Gud. Över att ha tid med Jesus. Saker som vi själva kanske i stunden anser vara viktigare. Saker som vi måste känna att vi måste få uträtta i vardagen, som kommer i vägen, så att vi inte får, så att vi inte tar lika mycket tid med Gud. Och då skjuts man också, alltså gapet mellan en och Gud växer ju då, när man inte tar tid med Gud, när man inte... Du behöver inte ens ha felaktiga saker, eller hur? Nej, men att man prioriterar utifrån vad man själv anser är viktigt, att man typ tycker andra saker är viktigare än att ha tid med Gud. Och de sakerna kan komma i vägen. Så det var en av de sakerna jag tänkte på. David, vad tänker du på? Vad är det som har fått att vi tappa bort, eller att vi även kanske ibland medvetet bara överger den första kärleken? Det är precis som Lukas säger, att det är ibland mycket annat som man prioriterar. Som sagt, det behöver inte vara dåliga saker. Men sen tänker jag mycket hur det är kanske i en vänskapsrelation. Att om man verkligen tycker om någon, vill man ta tid med dem, och för att den här relationen ska växa, så pratar man. Man tar tid med varandra helt plötsligt. Och det kan bli lätt att annat kommer i vägen. Och när man inte tar tid med varandra, man
talar inte med Gud idag, men med sin vän, då är det lätt hänt att man växer ifrån varandra. Faktiskt. Det är inte alltid där liksom ett medvetet val, nu överger mig själv till Jesus, utan det är bara att saker händer, livet rullar på, många saker fångar uppmärksamhet och som plötsligt upptäcker vi hjälp, jag har glidit iväg från Jesus. Ja. Då tänker jag också att det som kan hindra en från att komma tillbaka kan ju vara skam och skuld över, typ. Över saker som har tagit tid. Man känner, oj, nu har jag inte tagit tid, nu har jag prioriterat andra saker som jag ansett viktigare. Och så får man en felaktig gudsbild, att han är inte den som förlåter, utan han kommer döma mig om jag nu kommer tillbaka till honom och kommer tillbaka och försöker söka honom igen. Vadå, att man glider bort ännu mer då, på grund av att man istället för att söka sig tillbaka känner, nej, jag är inte värdig att kalla Guds barn, så jag har sökt mig längre bort. Och så blir det en nedåtgående spiral som bara leder till att man glider längre och längre bort från Gud. Och det känner jag också farligt, när man har en felaktig gudsbild. Ja. Skam och skuld tar oss alltid bort ifrån Jesus. Ja. Och då tror man inte fullt ut att Gud är kärlek. Att Gud är tålmodig. Att han tar emot dem med öppna armar. Precis som förlorade sonen. Man blir snarare rädd. Och av skam inte våga gå tillbaka. Vända sig tillbaka till Gud. Man tror inte att man är välkommen. För man fullt tror inte i hjärtat att han är kärlek. Att han vill ha med en att göra. Så. Kan du märka det, Rebecka, i ditt liv? När du håller på att glida bort från Jesus? För det här är alla relationer är ju levande, eller hur? Det är liksom, det är ingenting som är statiskt liksom, att som alltid består utan att man jobbar på dem. Kan du märka ditt liv liksom när relationen med Jesus har börjat glida ifrån varandra? Det känner kan, du det? Hur det kan jag verkligen. Dels genom alltså, definitionen liksom av kärlek är det är så många olika definitioner i Bibeln, liksom bland annat den här kärlekens lov liksom med tålamod och mildhet, godhet och allt det där. Och jag kan se det i mitt liv liksom när jag blivit lat, dels lat eller liksom känt skuld och skam och bara så här, nej, jag förtjänar inte Guds kärlek liksom. Att jag blivit hård, jag blivit kall, jag har fått så här kort stubin och liksom blivit lätt irriterad och det är verkligen förlorat glädjen i mitt liv. Det kan jag verkligen, det är så här, går nästan att ta på liksom. Det blir väldigt tydligt. Det är det Bibeln kallar för andens frukter. Ja. Kärlek, glädje, frid, precis. Tålamod, godhet. När du glider bort från Jesus, då upptäcker du att andens frukter, de börjar tina, de börjar minska. Ja, verkligen. Och då upptäcker folk runt dig kanske också. Ja, det går över på relationer och familj och vänner. Jag känner igen mig i det där. Ja, det. Så man får liksom då verkligen gå tillbaka, så du vet. Men var det som får dig att tappa den första kärleken? För jag kan ju säga att i mitt liv så har det hänt flera gånger. Första kärleken till Jesus. Vad är det som gör att du hamnar där? De gånger du har hamnat där? Jag tror att det är mycket för att jag tror att det är mycket beror på mig. Att det är hela tiden jag som måste försöka. Dels också lathet. Liksom, att jag blir lat. Att ja, men jag tog tid med Gud liksom, i förrgår eller igår. Att det, liksom, det kan jag leva på. Jag ska leva på gårdagen. Precis. Att jag har gjort mitt. Liksom. Men också att jag förlitar mig på mig själv mycket, att så här, ja, men mycket beror på mig, att jag måste liksom, visa kärlek till Jesus. Men jag tror att vi glömmer bort att det var ju faktiskt han som började älska oss. Det var han som började liksom, det var han som valde oss. Det var inte jag som valde han, utan det var han som valde mig. Att vi går tillbaka till att det var faktiskt han som började, inte jag. Och då kan vi lite luta oss tillbaka på det, att allt jag behöver göra är att komma till honom liksom. Och så växer det där liksom. Min kärlek växer till honom ju mer jag lär känna honom, ju mer jag tar tid med honom. Jag tänkte på det som latet. Jag håller på att läsa Bibeln just nu faktiskt om Israels folk i öknen. Och då plockade de manna varje dag. Det kom manna ner från himlen och så skulle de plocka det äta varje dag. Du sa ju förut att Jesus är livets bröd. När Jesus kommer så säger han i Johannesevangeliet att jag är livets bröd som kommit ner från himlen. Det betyder underförstått, jag är mannat liksom. Och då läser man i Moseböckerna, så står det så här att
Israels barn, de var tvungna att plocka ny manna varje dag. Och då var det vissa som försökte leva på gårdagens manna. Men då var det liksom ruttet och mögligt och äckligt. Det gick inte att äta det. Liksom. De kunde inte leva på gårdagens manna. De var tvungna att hämta nytt manna varje dag. Mm. Och så när Jesus kommer så säger han, det är jag som är det här mannat från himlen. Typ, ni behöver mig varje dag. Precis. Ni behöver ett ord från mig varje dag. Ni behöver, Jesus säger, vi ska äta honom. Alltså vi kan inte leva på gårdagens eller förgårds upplevelse med Jesus. Mm. Så jag tror att du har rätt där också. Att man bara blir lite så här, vi försöker att leva på det som har varit. Om det är lathet eller om det är bekvämlighet eller om det är något annat, det kan vara allt möjligt. Mm. Men liksom, ja, men igår hade jag ett sånt starkt möte med Gud. Mm. Kanske kan leva på den här veckan. Mm, verkligen. Ja. Jag menar, ni var ju med om det här fantastiska utgjutande av den heliga ande 17 januari förra året. Mm. Och liksom, men man kunde inte leva på den hur länge som helst. Nej. Men även varje gudsmöte, det tynar bort och sen behöver man nytt liv från Jesus. Mm. Vilket tecken finns i våra liv, Lukas, på att man har tappat bort den första kärleken? Och tänker på ditt eget liv. Jag skulle kunna säga mycket här, men nu är det ni som ska svara ikväll. Jag tänker så här, när man har känt den första kärleken, då vill man också, alltså när man känt den så starkt, då vill man också leva ut den. Och det märks i sin omgivning, med vänner och bekanta och familj. Det märks bland dem runt omkring. Men när man börjar tappa den, då känner man att man tappar den här liksom glädjen att göra gott för andra. Man tappar den här glädjen att älska andra. Man börjar bli trött på människor. Man tappar det att se människor på det sätt som Jesus ser på folk. Och då blir allt en plikt, eller hur? Ja, exakt. Det blir alltid en plikt och att man måste. Istället för att det handlar om att nu vill jag visa kärlek till den här personen, så blir det istället att måste jag göra det. Mm. Alltså att det blir mer som en börda att tjäna det, istället för att det blir en glädje att tjäna i kärleken. För att man har liksom förlorat den här första passionerade glädjen och den här kärleken till Gud och att tjäna Gud. Mm. Och gäller det bara tjänande eller gäller det allt? Jag tänker att tappa glädjen kanske och gå på bönemöte och be, man tappar glädjen att läsa Bibeln, man tappar glädjen att dela Jesus med andra. Allting blir bara en enda plikt. Mm. Är det varningssignaler på att man har tappat första kärleken? Ja. David, säg till något. Har du varit där någon gång? Ja, jag har varit överallt. Ja. Men, i samma båt. Ja. Ja, men absolut. Alltså, det är de stund man har fått stanna upp verkligen och bara okej, hur ser det ut? Har jag tappat den första kärleken? Det är precis som Lukas sa egentligen. Man känner inte det här behovet heller att man ska säga, det svalnar av att ta tid med Gud, att be, att älska, att sätta andras behov före ens eget. Älska som Gud älskar. Alltså, det finns många olika svar på den här frågan. Men, ja. Då kommer det här, varför ska jag gå till kyrkan? Varför ska jag gå på ungdomsmöte? Varför ska jag... Och så påverkar det kanske ens andlig gemenskap. Det påverkar precis allting. Mm. Andra varningssignaler, Rebecka, som du ser. Förutom att andens frukter flyger iväg. Jag blir mer... Ja, förlåt. Ja, och det som Lukas sa, att allt blir en plikt och ett ork. Ja. Jag blir mer öppen för alltså ångest, depression och liksom sorg. Ensamhet, lögner. Att mörker kommer in. Mörker kommer in. Mm. Och jag ser inte det direkt när det kommer in. Utan jag liksom accepterar det. Och sen efter ett tag så inser jag att oj, jag har ju glömt bort Jesus helt liksom. Jag är långt bort. Mm. Jesus är ju ljus. Han säger jag är världens ljus. Och glider bort från ljuset, då kommer mörkret in i våra liv. Eller hur? Mm. En annan fråga till dig, David. Vi älskar alla någonting och något. Tappar vi den första kärleken till Jesus, då kanske det är andra saker som ersätter honom. Mm. Precis. Det står så här i första Johannesbrev, står det att om någon älskar den här världen så finns inte Guds kärlek i honom. Har du upplevt det? För jag vet att jag har gjort det i mitt liv. Har du upplevt det? Om kärleken till Jesus börjar svalna, liksom att man börjar
älska andra saker mycket mer och du börjar fångas uppmärksamhet och personer och allting? Ja, när jag fick uppleva den heliga ande starkt, jag fick möta Gud den 17 januari 2020, så kände jag att allt annat som hade liksom, jag hade fyllt mina behov med, allt sånt här som jag älskade, det, precis som Paulus säger, det blev en sån som en förlust för en. Jag kände att jag behöver inte det här längre. Mm. För jag har redan vunnit skatten i åken. Mm. Jag har vunnit livet. Jag har allt vad jag behöver. Ja. Och det var när det var så färskt, det här. Det var så här, ingenting annat spelar roll egentligen. Mm. Det var min första tanke faktiskt. Bara att känna att jag behöver inte de här sakerna som jag tidigare har fyllt mig med. Jag behöver inte leta här eller här. Utan jag har Jesus, jag har Gud. Och sen ju mer tiden gick och det blev lott. Och allt vad det nu är, när man känner att man gled ifrån. Slentrian. Precis. Då, jag tror att vi människor, vi söker alltid någonting. Och att och kanske istället sökt andra ställen än hos Gud, där jag, som jag tidigare sa, jag behöver inte det här, jag har Gud liksom. Man gick tillbaka, man ska säga. Mm. Ja, så. Är det är det som svarar. Det är mycket, tror jag, som kan få oss att tappa bort kärleken. Mm. Och det är många tecken. Mm. Jag känner igen mig i det du säger och jag känner igen mig i det alla säger. Mm. Allt blir en plikt. Mm. Andens frukter, de är borta direkt. Det är liksom. Mm. Man blir arg och sur och grinig och jobbig och tråkig. Ja, men liksom. Gud är kärlek liksom. Så när vi förblir i kärleken, då har vi Gud och då förblir Gud i oss. Mm. Med allt han är och allt han har. Mm. Och när det försvinner, då försvinner Gud i våra liv. Och då är det bara oss kvar. Paulus säger till Korinterna, säger, ni lever som alla andra människor, ni är som vanliga människor. Mm. Alltså, ni borde vara kristna, säger han. Men liksom, ni bråkar med varandra, ni tjafsar och ni är liksom illvilja och liksom gräl och allting liksom. Ni är precis som alla andra, säger han. Mm. Så de kanske hade tappat någonting av den där första kärleken till Jesus. Mm. Ja, och det slog mig nu när du så berättade liksom, man får mer kärlek till världen. Att, för så har det varit i mitt liv också. När jag förlorat, eller när jag tappat liksom, min första kärlek till Jesus, så börjar jag tycka om det som liksom, Gud inte gillar. Och börja liksom längta efter det som helt liksom tvärtom, som jag annars inte brukar liksom vilja när jag är så nära Gud. Liksom. Mm. Så det bara slog mig nu. Liksom. Mm. Kanske vår kärlek till mörkret. Ja. Ja, exakt. Man, som jag har känt också, att det blir mer som att ta tid med Gud och Jesus och typ allt det här. Det blir som en börda istället. Ja. Och då känner jag så här, ja, då är det nästan skönare att gå till världen och fylla Precis. Sig där. För det känns som det är mycket lättare att nå dit än Gud. Att man känner att det är tungt, att det är tungt att läsa Bibeln, det är tungt att lita på Gud och följa honom. Att man glömmer att det är liv i att följa Gud och man känner, man får de här lögnerna att det är en börda. Mm. Det blir lättare att ta in de här felaktiga tankarna om vad det innebär när man glider bort från Gud. För då kan också lögner och felaktiga tankar lättare komma in. Och så har jag känt många gånger att det har hänt så. Och jag tror att det är många som känner igen sig i det här. Jag tror att det är flera av dem som tittar på det här ikväll som känner igen sig. Kristlivet kanske har blivit en plikt, ett måste. Kanske har slutat läsa Bibeln för det verkar bara så jobbigt. Och Gud vill göra någonting i ditt liv den här kvällen. Och han kan faktiskt uppleva den första kärleken i våra liv. Och det har han gjort många gånger i mig. Och jag vet att han har gjort i era liv. Så vi ska prata med honom där efter pausen. Nu ska vi ta en kort break här och sen är vi snart tillbaka. Gud är kärlek. Och Gud kan värma upp våra hjärtan och ge oss tillbaka en passionerad kärlek till honom. Och till varandra. Och till människor runt omkring oss. Vad kan vi göra? Nu låter det nästan lite här rycka upp sig grejer här, men det handlar inte om det egentligen. Men vad kan vi göra för att få tillbaka den första kärleken? Innan pausen så pratade vi om det här. Att vi kan lätt hamna på en plats där det kristna livet blir plikt. Relationen med Jesus och allting, det blir bara massa måsten och krav.
Och så är det andra saker som fångar vår uppmärksamhet som inte har med Jesus att göra. Och sen kommer mörker över våra liv och vi kanske tappar liksom andens frukter i våra liv och så glider vi sakta bort från Jesus. Men om vi upptäcker det, för jag tror att vi alla kan märka det, eller hur? Vi vaknar till och bara, hjälp, nu står det inte bra till med Jesus. Vad kan vi göra för att få tillbaka första kärleken? Och jag kopplar ihop det med en följdfråga. Därför att Jesus, han säger till den här församlingen som har tappat den första kärleken, han säger, tänk på varifrån du har fallit och omvänd dig. Alltså, tänk, begrunda, fundera över vad du har tappat och vänd om, alltså, så du kan få tillbaka det här. Vad kan vi göra för att få tillbaka första kärleken och vad innebär omvändelse? Vad tror du, David? Omvändelse. Så om jag tänker omvändelse i sig, det är väl att man hör det på ordet, att vända sig om. Då står att Gud är kärlek, att Gud är liv, och att det står även att syndens lön är döden. Och när vi väljer, prata om val, när vi väljer som inte Gud vill, så drar vi döden av oss själva. Vi går på en snarare mörk stig, man ska säga. Och vi inser det inte oftast, att vi drar döden av oss själva. Men det är när vi inser det och är ärliga mot oss själva, mot Gud. Det är där liksom då omvändningen sker. Då är vi alla okej. Okay. Och de här bristerna, de här svagheterna, jag är fel. Jag har vänt blicken från dig, Gud. Förlåt. Jag vill vandra på din stig. Nu är du tillbaka till det som förut ikväll. Ärlighet. Ja. Gud, förlåt. Jag faktiskt. Alltså, man erkänner, så här ser det ut. Ja. Och så ber man om förlåt. Ja. Ja, men att, alltså, egentligen så betyder det att ändra sitt sinne. Betydelsen av omvändelse är förändring av sinnet. Och det finns ju olika sätt på att göra, läsa ordet. Men egentligen att inse brister, det som Gud inte vill ha, och lämna över till honom och vända om. Ändra sinnet, ändra det man gör. Jag vet, så. Lukas, vad kan vi göra för att få tillbaka den första kärleken? Jag tycker lite av svaret på den frågan finns i den andra frågan. Alltså, eller vad det innebär att omvända sig. Att jag tycker det är en del av svaret, att vända tillbaka till Jesus. För det är så jag ser på omvändelse. Det är om och vända. Alltså om och vända. Och då tänker jag att det innefattar först att man har vänt sig bort från Jesus. Och att man har gått sin egna väg och man har fokuserat på världen. Man har vänt sin blick bort från honom. Man har slutat följa honom. Man har mist kärleken till honom. Alla de här sakerna. Man har förlorat den här gnistan, den här passionen efter Jesus. Och vänt sig till världen istället. Och då omvänder sig att man vänder tillbaka hur det var tidigare. Hur det var tänkt. Till den första kärleken. Till den här relationen som var innan. Att man kommer till Jesus och ber om förlåtelse. Att man kommer och lägger ner sin synd inför honom. Att man lägger ner allt som har tyngt en, allt som har varit i vägen. Att man är ärlig med Gud vad man har gjort. Att man ödmjukar sig. Det är det jag tänker. Att det är ett nyckelord, att man ödmjukar sig. Man är ärlig och öppen med vad man har gjort. Och inte döljer någonting för Gud. För jag tror då möter Gud en på nytt igen. Så att om man säger att ärlig, öppen, sann, ödmjuka sig och erkänna. Och sen att komma. Vända sig bort och komma till honom. Har du behövt göra det här någon gång, Rebecka? Absolut. Även efter att du blev en troende? Oh ja. Varje dag nästan. Ja, alltså verkligen. Jag tycker det är så intressant med just den här definitionen av omvändelse och vad det innebär. Jag läste någon artikel någonstans där det stod att på just hebreiska eller grekiska eller vad det var, så betyder just ordet omvändelse att man ska bränna ner, att någonting ska dö. Och jag har alltid sett det som omvändelse att liksom så här, jag lämnar det här och går åt ett annat håll.
Men jag har fortfarande kollat tillbaks på det. Och det är fortfarande liksom, det finns fortfarande där. Men jag tror att Gud vill liksom ta oss till en helt ny nivå där vi faktiskt bränner ner det, där det ska vara helt dött. Mm. Mm. Där vi inte ska alls, liksom, det ska inte finnas något kvar att hämta från den platsen du varit tidigare på. Liksom. Ja. Och det har verkligen så här förändrat min syn på att Jesus, där jag har varit, där vill inte jag vara mer. Liksom. Det finns inget att hämta där, liksom, det är helt dött. Mm. Det är bara aska. Mm. Det ska inte ens vara en option, som de säger. Exakt. En möjlighet. Precis. Wow. Mm. Wow. Jesus talar om att vända om, och sen säger han, tänk. Först så säger han, tänk på vad som har fallit. Det är det första han säger. Alltså, man blickar tillbaka och lyckas här för att vi ska komma ihåg vad Gud har gjort förut. Mm. Då blir det lättare att hoppet föds igen när vi tänker på vad Gud har gjort. Så Jesus börjar med att liksom, tänk på den relation du har haft med mig. Varför tror ni att han säger så? Att de börjar med att säga, tänk på det som du har fallit ifrån. Tänk på det du har tappat. Varför tror ni Jesus börjar med att säga det? Tänk på hur det har varit. Innan han säger, vänd om. Min första tanke är att det kommer vara jobbigt. Så att du behöver ett mål. Du behöver se vad du strävar efter. Vad du siktar på. För att det kommer att vara jobbigt. Dels omvändelsen är jobbig. Liksom. Och sen tänker jag att det kanske väcker en längtan. Ja. Ja, exakt. Det är det jag tänkte. Mm. Så här har jag haft det med Jesus. Precis. Jag har inte det längre. Mm. Jag vill ha tillbaka det. Eller hur? Mm. En saknad. Mm. Du tänker så? Ja. Saknad. Mm. Så man känner en saknad. Ja. Och ur den saknaden och längtan efter vad jag förlorat. Mm. Så väljer jag att vända mig till Jesus. Precis. Det är så man ställer sig. Om man påminner sig själv om, ställer man sig frågan om, eller varför började jag i första gången, alltså för första början, varför accepterade jag Jesus? Påminner sig själv, alltså inte leva på det gamla mannat, men att man ändå påminner sig själv om vart man har varit, om vilka saker Gud har gjort för tidigare, sen säger jag, okej, vart gick det snett? Vad beror det här på? Sen söka svaren hos Gud egentligen. Och sträva. Ja, längtan. Mm. Efter att vinna tillbaka den. För jag kommer ihåg att jag hade en sån här upplevelse bara för kanske 2-3 år sedan. Då var jag i Kenya. I Afrika. På konferens. Och sen låg jag på mitt rum mellan två möten. Och så låg jag i sängen. Och så bara tänkte jag, varför är jag frälst? Varför är jag en kristen? Varför tror jag på Jesus? Liksom, jag tror att ibland så kommer man tillbaka där igen. Liksom, varför gör jag det jag gör? Liksom, okay, jag är pastor, jag är predikant, jag tjänar Gud. Och liksom, varför gör jag det jag gör? Och vad var det som fick mig att börja följa Jesus i början? Och så slog det mig att det enda som fick mig att följa Jesus i början, det var inte att jag ville predika. Jag ville inte ens predika. Jag ville absolut inte vara pastor. Jag ville inte liksom i tjänst eller så här. Jag ville inte stå inför folk. Eller... Det var bara att jag hade fått möta Jesus. Han hade förvandlat mitt liv. Det var liksom en kärlek till mannen från Nazaret som hade förändrat mig. Och så låg jag där i sängen och började gråta. Så började jag, Gud, men det här är jag tappat bort. Liksom. För nu är det så mycket annat som är viktigt för mig. Det är viktigt att tjäna Gud. Det är viktigt att fullborda sin kallelse. Det är viktigt liksom, att bygga församling och allting. Och det är klart det är viktiga saker. Men det slog mig liksom att den där över liksom, gripande drivkraften. Liksom, att jag älskar Jesus. Och det är därför jag gör allt. Det var borta liksom. Jag började gråta och säga, Jesus, jag vill ha tillbaka det här. Mm. Första kärleken, jag har ju tappat den. Liksom. Man kan fortfarande känna Gud, men inte göra liksom, det på rätt sätt. Precis. Och därför säger Jesus på slutligen här, han först säger, tänk på vad du har tappat. Vänd om. Och sen säger han, och gör dina första gärningar. På något sätt så slutar kärleken alltid med handling och med gärningar. Vad tänker du på Rebecka när jag säger, gör dina första gärningar, alltså det som du gjorde i början. Tydligen så tjänar de Gud nu. Mm. Men Jesus säger, de där första gärningarna är de jag vill ha. Jag tänker på att vara helt överlämnad.
Det första jag gör i alla fall när Gud möter mig är att dels liksom bekänna att så här, jag får liksom en syndanöd och bara Gud, rena mitt hjärta liksom. Men också bli så här, alltså bara förlita mig på Gud och liksom överlämna mig helt och bara Gud, jag vill älska dig av hela mitt hjärta liksom, av hela min själ, av hela min kropp och mitt sinne liksom. Och kan det vara så att de första gärningar... Ja. Jag tänkte så här att de första gärningarna var grundade i sann kärlek till Jesus. Exakt. Och det var det han ville ha. Han ville att gärningarna skulle ha, alltså bygga på rätt grund. Att det skulle bygga på inte att uppfylla sig själv eller att göra en stor församling, utan det var att det var kärleken som var grunden. Mm. Och att gärningarna ska vara baserade och grundade i kärleken och inte i något annat. Och det var det han ville ha. Mm. Vill ha de gärningarna som var grundade i den första kärleken. Ja. Det är därför han pekar tillbaka på de gärningarna. Och jag tror du är helt rätt. Mm. Precis. Det är det jag också tror att Jesus menar. Mm. Liksom, gärningar som är motiverade utifrån kärlek till honom. Mm. Inte plikt, inte måste. Jag går till kyrkan på söndag för jag borde gå, jag är ju kristen. Mm. Jag läser Bibeln därför att det ska man ju göra. Mm. Utan, men jag kommer ihåg när jag liksom verkligen mötte Jesus. Så starkt när jag var ung. Jag kunde sitta och läsa Bibeln 8-10 timmar i sträck. Mm. Glömde gå på toaletten. Jag var så hungrig på Gud. Mm. Så liksom jag låste in mig till rum och kunde sitta från morgon till kväll och bara läsa Bibeln. Mm. Och bara satt och grät när jag läste Bibeln. För jag fick så mycket, Gud talade till mig så mycket genom Bibeln. Mm. Liksom. Ja. Och liksom, då var det ingen plikt. Liksom. Du måste läsa ett kapitel om dagen. Utan jag kunde läsa en hel bibelbok om dagen. Eller två. Liksom. Mm. Eller hur? Och för att jag ville. Liksom. Mm. Och första gärningen är det som görs utav kärlek. Jag tror att Gud vill att vi ska få tillbaka den första kärleken. Mm. För den kan vi tappa hur lätt som helst. Mm. Och jag tror att det kanske sitter någon ikväll som tittar på det här. Du kanske har tappat alla de här tre sakerna jag pratar om. Både tron och hoppet och kärleken. Eller kanske en av dem. Kanske har tappat hoppet och Gud vill komma och möta dig ikväll. Mm. Han vill göra något nytt i ditt liv. Mm. Han har fått möta oss flera gånger, inte många här, eller mina gäster här, de pratade om 17 januari 2020, för det var ju ett väldigt starkt gudsmöte som hände just den dagen. Men jag vet att ni och även vår ungdomsgrupp har ju fått möta Gud flera gånger. Mm. Ni möter Gud hemma, ensam på era rum, när Gud talar till er och så här. Och Gud vill möta oss på nytt och Gud vill möta dig på nytt som ser den här. Ser det här programmet ikväll. Han vill återuppliva tron och hoppet och kärleken i ditt hjärta igen. Så vi ska snart gå över i den fasen där vi ber för dig. Du som har sett det här programmet. Vi ska gå in på de här bönämnen som har kommit in under kvällen. Jag vill tacka för de fina uppmuntrande ord vi har fått här. Det är en som skriver så här att det är ett viktigt tema. Sara skriver, oj vad jag känner igen mig. Roligt att höra Sara. Jag känner igen mig allt vad de berättar om här ikväll. Så jag tror vi kanske alla känner igen oss. Ola skriver så här, när man har försökt tillräckligt många gånger, då ger man till slut upp. Mm. Och du kanske ser det här ikväll och du känner, jag har faktiskt gett upp. Jag har gett upp på min relation med Jesus. Eller jag har gett upp på min tro eller mitt hopp. Jag har försökt och försökt och det går inte. Eller som Rebecka sa, jag har försökt att förändra mig och igen jag har misslyckats så mycket så nu har jag blivit så besviken. Då tror jag att Gud kan möta dig ikväll. En annan skriver så här, Anders, åh så bra! Ordet och Guds möten är så viktiga tillsammans. Att få uppleva Jesus som en levande Gud är så centralt. Och det är också vår bön. Att Guds möten, att du som ser här ska få Guds möten där Gud blir verklig för dig. Det står mycket annat gott här. Jag vill bara tacka er som har hört av er här under kvällen. Vi ska ta en sång här innan vi går över i nästa fas där vi ska be för dem som tittar på det här programmet och går in på bönämnen också. Maria skriver, mycket givande samtal att lyssna till ikväll. Tack ni som medverkar, Guds välsignelse över er. Tack så mycket Maria för den uppmuntran. Men vi tar en sång nu och sen går vi in i bönen när vi kommer tillbaka.
Vi ska gå in i en tid nu när vi verkligen ska be tillsammans. Därför att Gud, han är hoppets Gud. Och Gud är en Gud som griper in och Gud är en som verkligen gör under. Och vi fick in här från en som heter Isabel en förfrågan om att be för henne. Hon säger att hon kämpar mycket med hopplöshet. Liksom, livet är väldigt mörkt. Hon har svårt att se ljust på framtiden. Tänk om du, Rebecka, kan be för Isabel. Att Gud föder ett nytt hopp i henne. Ger henne en ny perspektiv och tar henne ur den här, det här mörkret som hon befinner sig just nu. Absolut. Tack, Jesus. Fader, vi bara lyfter upp Isabel i dina händer, Jesus. Jag tackar dig, Fader, för att du har skapat henne, Jesus. För att ge henne ett hopp, Fader. För att ge henne en framtid och ett hopp, Fader. Jag tackar dig, Jesus, för att dina tankar är så mycket högre än hennes, Jesus. Och Fader, jag bara ber att du ska förlösa henne i Jesu namn. Jag bara upplever dig, Isabel, att du är bunden till någonting. Det är någonting som håller dig tillbaka. Och jag upplever så starkt att Jesus verkligen vill befria dig ikväll. Han vill klippa de här banden som du håller tillbaks mot. Och du vill behålla det för att du är så rädd för vad som ska komma skall och vad som ska ske. Och du är rädd för förändringar. Men i Jesu namn så bara bryter det där över ditt liv. Och du ska få känna frihet igen. Du ska få känna glädje igen över ditt liv. Du ska börja skratta igen. I Jesu namn. Jag bara ber om smörjelse över ditt liv. Jag ber om... om lammets blod över dig i Jesu namn, om bevaring och om välsignelse i Jesu namn. Jag tackar för din frid över Isabel i Jesu namn, din frid över henne, Fader, i Jesu namn. Tack, Jesus. Tackar dig, Jesus, att du är hoppets Gud. Det finns inga hopplösa fall, och du vet att Isabel har känt många gånger själv också att problemet är jag, det är jag som är hopplös, och du har sagt många gånger till dig själv, Isabel, det är jag som är problemet. Hopplösheten, du tror att det beror på dig själv, att du är en hopplös person, men Gud säger, det finns inga hopplösa fall för mig. Gud har skapat dig och du är dyrbar i hans ögon. Så far i himlen, jag bara tackar dig för Isabel just nu. Att du, den här hopplösheten hon känner, den är inte verklig, utan den är en inbillad verklighet som grundar sig att hennes bild av verkligheten är så förvriden, Gud, därför att hon ser så mörkt på allt runt omkring sig. Men jag tackar dig, Jesus, att du kommer med ditt ljus och skingrar mörkret i hennes liv. Och ger henne rätt perspektiv, att hon är dyrbar, hon är älskad, hon är inte bortglömd. Den här känslan hon har att vara bortglömd, oälskad, förminskad, osynlig, att ingen ser henne, att hon inte passar in någonstans. Jag bara tackar dig, Helige Ande, att du bara kommer med din läkande hand över hennes liv. Lyfter henne upp ur allt det här. Lyfter henne upp ur den djupa dyn av mörker och hopplöshet i sinne och hjärta och tankar. Låter ditt ljus stråla över henne just nu. Och du föder tro i hennes hjärta. Och den tror på dig, men också en tro på framtiden. Och att du tänder en nytt gnista hopp i hennes hjärta och visar henne hur älskad hon är i Jesu namn. Amen. David, vi ska be för en person här som skriver så här. Jag skulle vilja att ni ber för tre av mina barnbarn som behöver ett Guds ingripande. Det står inte vad det är, men det är en person som har nöd för sina barnbarn. Kanske de behöver frälsning, kanske det annat. Om du kan be att Gud ska verkligen möta de här tre barnbarnen. Absolut. Åh, Jesus. Du ser de här barnbarnen här. Du ser exakt vad de går igenom. Du ser varenda tanke, varenda steg de tar. Jesus, var det än är. Jesus, jag bara ber att du ska uppenbara det för dem. Där de inte ser något hopp. Jag ber att du ska kliva in där, Herre. Jesus, jag ber att... Jag ber för dem, Herre. Jesus, jag ber att du... Att du nu uppenbarar dig för dem, precis som du uppenbarar dig för Paulus, Herre. Jesus, jag ber om ett ingripande där du kommer in och kliver in där de är, Herre. Och jag ber också att...
de i deras omgivning inte ska tappa hoppet för dem, Herre. Låt oss aldrig sluta be för dem, Herre. Jesus, jag bara ber att du lyfter den här tunga ryggsäcken som de här barnbarnen har på sig. Form av tvivel. Jag vet inte, ångest. Tack Jesus. Allt sådant. Tack, Jesus. Jag bara ber att du nu i den här stunden, Jesus. Jag bara ber att du gör stegen lättare. Han går, han ska veta att det är du, Herre. Det är du som lyfter av den här ryggsäcken. Som trycker ner honom. Så Herre, jag bara ber för alla de här tre barnbarnen. Jag ber att de på ett eller annat sätt ska få möta dig och få en djup relation med dig, Herre. Jag ber att din ande ska kliva in här och komma med liv där de inte tror att det finns något. Kom med hopp där det är hopplöst. Kom med tro där det kanske inte finns någon. Tack Herre för det du har gjort på korset. Och att du älskar dem så otroligt mycket. Villkorslöst Herre. Oavsett vad de har gjort. Oavsett vad de har varit, tänkt. Så älskar du dem och du vill ta hem dem igen Herre. Amen. Jag ber att du gör det. I Jesu namn. I Jesu namn. Amen. Tack Jesus. Amen. Tack Jesus. Lukas, kan du leda oss i bön? Det är en person, en kvinna, som vill ha förbön. Hon har hjärtflimmer och problem med både ögonen och med hörseln. Hjärta, ögon och hörsel, att Gud ska röra vid hennes kropp. Jesus. Åh Jesus, jag tackar för att du är läkaren i våra liv, Jesus. Tack för att du är vår sanna läkare, Jesus. För det är ingenting omöjligt, Jesus. Tack för att du ser den här kvinnan, du ser hennes situation, du ser alla sjukdomar hon bär på, Jesus. Alla fysiska svagheter, Jesus. Och jag tackar för att även om det ser hopplöst ut för oss i våra mänskliga sinnen så är det inte hopplöst för dig, Jesus. Tack för att du kan göra allting, för dig är allting möjligt, Jesus. Tack för att du älskar dina barn, Jesus, och du leder dem till gröna ängar, Jesus. Du älskar och du tar hand om dina får, Jesus. Och du tar hand om den här kvinnan, Jesus. Tack för att du bara ska få krossa sjukdomens kedjor i hennes liv, Jesus. Bara fyll henne med hopp, Jesus. Att hon inte ska känna hopplöshet över den här situationen, Jesus. Att det är kört, att det är en omöjlig situation, att det är omöjligt att hantera det här, Jesus. Jag ber att du bara sköljer av allt det här, Jesus. Alla de här känslorna, Jesus. Jag ber att du bara upprättar henne, Jesus. Upprättar hennes fysiska kropp och du upprättar henne andligt också, Jesus. Du upprättar hennes hjärta, Jesus. Tack för att du vill förvandla henne idag, Jesus. Du vill att hon ska bli en ny kvinna, Jesus. Du vill göra allting nytt, Jesus. Tack för att du gör allting nytt, Jesus. Och du vill göra det i den här kvinnan, Jesus. Så jag tackar för att för dig är hoppet starkt, Jesus. I dig är hoppet starkt, Jesus. Det bara ska uppenbaras för den här kvinnan, Jesus. Att hon ska bara hoppas på dig, Jesus. Sätta sitt förtroende och sin förtröstan på dig, Jesus. Och inte på världen, Jesus. Och inte sätta förtröstan på det världsliga hoppet, Jesus. Utan sätta det på dig, Jesus. Tack för att hoppet i dig aldrig kommer tyna bort, Jesus. Det kommer alltid att bestå, Jesus. Att den här sanningen ska uppenbaras, Jesus. Att sanningen ska uppenbaras i hennes liv, Jesus. Sanningen att du älskar henne, att du ser henne, att du vill förvandla henne. Jag tackar för det i Jesu namn. Jag tackar för att det inte är över, Jesus. Jag tackar för att du ska få sista ordet i det här, Jesus. Du ska få sista ordet, Jesus. Sjukdom ska inte få sista ordet, Jesus. Utan du ska få det, Jesus. Du ska få förvandla, Jesus. Du ska få ändra, Jesus. Du ska få bygga upp. Du ska få bryta ner det som är brustet och bygga upp något nytt, Jesus. Du ska få stärka henne i ande, kropp och själ, Jesus. Så hon ska få tillbaka förtröstan på dig igen, Jesus. Amen. Tillbaka tron på att du kan göra mirakler i hennes liv, Jesus. Tron på att du älskar henne, Jesus. Tro på att du är vid hennes sida varje dag, Jesus. Tacka för att
du öppnar hennes andliga ögon, Jesus, för dig. Så att hon ser vem du faktiskt är och ser vem hon är genom dina ögon, Jesus. Se att hon är älskad, Jesus. Och jag tackar för dig, Jesu namn, uppenbarelse i hennes liv. Att tron ska få uppenbaras, att kärleken ska få uppenbaras. Att alla goda gåvor du har för henne ska uppenbaras i Jesu namn. För du får sista ordet, Jesus. Och du är liv, Jesus. Och du är den hon behöver, Jesus. Det finns ingenting i världen som kan tillfredsställa henne nu. Utan det är bara du, Jesus. Jag ber att hon ska förstå det, Jesus. Komma inför dina fötter, Jesus. Du bara ska få förvandla henne. Du ska ge henne svar på hennes hjärtas behov, Jesus. Tack för att du svarar dem som kommer inför dig med öppna hjärtan, med ödmjuka hjärtan och som längtar efter dig. Och du ser hennes längtan, Jesus. Och den ska du besvara i Jesu namn. Halleluja. Amen. Far i himlen, vi bara ber för den här mannen som lider av Parkinsons sjukdom. Tackar dig, Jesus, att det står att alla som kom till dig och rörde vid dig blev friska, de blev hela, de blev botade. Och vi bara lyfter upp honom. Om han inte har kraften och möjligheten och orken att komma till dig, så lyfter vi honom och bär honom inför dig, Gud. Och vi bara tackar dig för ett vidrörande, Jesus, för ett ingripande, ett helande. Tackar dig, Jesus, att du har besegrat döden, och du som gav liv till Lazarus. Du som väcker upp de döda, ger liv till de döda. Du är också den som botar alla sjukdomar. Jag bara tackar dig, helige Ande, för att du låter Guds kraft komma över den här mannen just nu. Att skakningarna ska upphöra i kroppen. Att nervtrådar och annat ska bara bli återställda. Nervbanan i hjärnan och ut i kroppen. Allting ska läkas och helas. Han ska bli hel igen. Tack för att ditt ljus går igenom hans kropp just nu och fördriver all sjukdom och mörker. Och återställer och ger liv i Jesu namn. Tack. Amen. Jesus. Tack, Jesus. Amen. Rebecka. Det är en 19-årig kille här. Det är en anhörig som har skickat in bönämnet. Hans mamma har dött och nu mår han mycket dåligt. Han har börjat umgås med dåliga vänner. Liksom han är säkert i någon slags mörker och kanske hopplöshet. Hans mamma har dött. Så nu har han börjat fastna i dåliga saker. Om ni ber att den här unga 19-åriga killen får möta Gud. Amen. Jesus, jag bara lyfter upp den här killen i dina händer just nu, Fader. Jag tackar dig för att du är tröstens Gud, Jesus. Jag tackar dig för att det finns en tid för att sörja, Jesus, när folk går bort. När döden slår till så finns det tid att sörja, och att du är där, Jesus, och du tröstar, Fader. Och jag tackar dig för att du även du gråter med honom, Fader. Jag tackar dig för att du känner hans smärta, Fader. Jag bara ber Jesu namn att den här smärtan ska han inte tränga undan, att han ska inte försöka dölja den och gå vidare och bara kolla på hur andra är och vara med andra människor som är fel och har fel inflytande på honom. Utan jag bara ber om ett ärligt hjärta, Jesus. Skapa i honom ett ärligt hjärta, Fader. Där han ser hur det ligger till, Fader. Där han ser att han behöver dig. Där han ser att han är ingenting förutom om inte du är där, Jesus. Jag bara ber att du ska knacka på hans dörr, Fader. Knacka på hans dörr, Fader. Sök honom, Jesus, när han sover om natten, Fader. Ge honom drömmar om vem du är. Möt honom, Fader. Jag ber dig, Jesus. Kom och möt den här killen i Jesu namn. Jag ber att du ska upprätta hans liv i Jesu namn. Jag ber att han ska göra sånt som han aldrig har gjort tidigare. Säga ja till dig, Fader. Jag ber om en frälsning i Jesu namn över hans liv, Fader. Tack, Jesus. Tack, Jesus. Tack, Jesus. Jag bara ber att anhöriga ska fortsätta be för den här killen. Att de inte ska ge upp hoppet om honom heller, Fader. Att du är hoppet själv, Fader. Du är uthålligheten själv, Fader. Jag bara tackar dig för din uthållighet, Jesus. Att den här killen ska bli frälst i Jesu namn. I Jesu namn. Tack, Jesus. Vi ska ta
ett bönämne till innan vi tar en sång här och går in i sista fasen av kvällen. Be om bönehjälp att alla min familj finner frälsning i Gud och i Jesus, skriver en kvinna här. David, du kan be för den här damen att hela hennes familj ska bli frälst och finna Jesus. Mm. Både barn och man och allihopa. Mm. Åh Jesus. Tack Jesus. Jag tackar dig för att du ser hennes hjärtas längtan. Mm. Den här längtan att hennes familj ska få komma hem till dig igen. Jesus, jag tackar dig för att du är vägen, sanningen och livet. Och ditt namn är över alla andra namn. Det är bara du som kan frälsa. Så jag ber om ett Guds ingripande här. Jag bara ber att du griper in i deras sinnen och deras hjärtan här. Jesus, jag bara ber att de ska vara så otroligt övertygade om att du är Herre. Du är kung. Och Jesus, jag bara ber för den här kvinnan. Jag ber att du hjälper henne att inte tappa hoppet. Eller tron på dig, Herre. Eller kärleken till sin familj. Till dig. Jesus, jag bara ber att du... Tack Jesus. Jag ber om din välsignelse. Jesus, jag bara ber att hon ska kunna få vara ett ljus i mörkret. Jag ber att hennes familj och de runt om henne ska kunna se att hon bär på någonting som inte de andra har. Hon bär på livet. Jesus, jag bara ber att du ska stråla genom henne. Tack Jesus. Från hjärtat. Från inifrån och ut. Amen. Inifrån och ut, Jesus. Det börjar med dig. Så Jesus, jag bara ber för hela den här situationen, hela hennes familj. Hon upplever att det är tufft att vara ensam i familjen. Jag bara ber att du ger henne styrka att orka med. Jag ber för den församlingen hon går i. Jag bara ber att du sänder människor till den här familjen, Herre. Rätt människor. Så jag bara ber om ödmjukhet i familjen. Ödmjukhet. Tack Jesus. Formbara hjärtan. Öppna hjärtan för dig, Herre. Jesus, jag bara ber att de ska kunna få ge dig en chans. Du har gett dem chansen. Jag ber att de ska acceptera den. Tack Jesus. Jag bara ber att din hand ska vaka över den här familjen, Herre. Oavsett om de inte tror, så bara be att de ska få förstå hjärtat att det är du, Herre. Att det är du som bevarar dem. Att det är du som frälser. Ge dem en insikt om att allt annat är skräp än du, Jesus. Bara be att du vänd på deras hjärtan. Tack Jesus. Vänd på deras hjärtan. Och jag tackar dig Herre för att du kan tvätta rent det som en gång har varit smutsigt. Och du har besegrat döden. Tackar dig Herre för att den här familjen i tron ska gå från död till liv. Yes. Jag bara ber och upplever att den här familjen kommer vara användbar för dig, Herre. Ditt rike. Jag tackar dig, Herre, för att du aldrig ger upp på dem riktigt. Jesus, jag bara ber att du fortsätter dra i dem. Varenda en. Rör vid dem, Herre. Visa dig. Och jag bara, lägg en tillbön till den här kvinnan, Herre. Ännu en gång att du stärker henne i de prövningarna som hon går igenom. Och jag tackar dig för att hon har funnit livet. Källan till liv. Jag ber bara att den här källan av livet ska bara smitta av sig på alla andra där hon är. I Jesu namn. Amen. Halleluja. Nu sa jag förut här att
Jag tänkte vi skulle ta en sång, men jag tror inte vi hinner det, utan vi ska fortsätta be de få minuter som är kvar. Och, så vi tar ingen sång just nu, utan Lukas ska leda oss i bön. Och utifrån det vi har delat ikväll, du som ser det här programmet och som känner att det har blivit så mycket måsten och krav i ditt kristna liv och den här varma, passionerade kärleken till Jesus som jag pratade om, som ska vara grunden för allt det vi gör. Och det är nästan så du känner att varför ska vi överhuvudtaget vara kristen? Du kanske känner varför ska jag gå i kyrkan? Och det finns någon mening med det här. Vi ska bara be för dig att du får komma tillbaka till det som Jesus beskriver som den första kärleken. Så Lukas leder oss i bön. Och du som ser på det här och känner att jag behöver hitta tillbaka till den där kärleken igen. Oh Jesus. Tack Jesus för att du bara vill. Du vill föra oss tillbaka till dig Jesus. För oss tillbaka där allt handlar om dig Jesus. Till den plats där vi är med dig. Där vi får vara nära dig Jesus. Tack för att allt handlar om dig Jesus. Det handlar inte om oss och vår prestation eller vad vi gör, att vi ska förtjäna någonting, utan det handlar inte om dig Jesus. Det handlar om en relation med dig Jesus. Och jag tackar för att du ska bara få ta oss tillbaka. Ta alla som har fallit bort och bara ta dem tillbaka, för dem tillbaka till dig Jesus. Till den första kärleken igen Jesus. Det allt handlar om dig Jesus. Tackar för att du bara tar död på allt som hindrar oss från att komma tillbaka till dig Jesus. Om det är bekvämligheter eller distraktioner eller andra saker som vi prioriterar över dig Jesus. Jag ber att bara ta död på dig Jesus. Att det hjälper oss att sätta dig först på dagordningen Jesus. Att vi ska fästa vår blick på dig varje dag Jesus. Att vi ska söka dig och ditt rike framför allt Jesus. Vi ska inse att då samverkar allt till det bästa. För de som tror på dig Jesus. För de som följer dig Jesus. Att de här orden som du talar ska bli sanning, Jesus. Vi ska förstå innebörden av dem, Jesus. Och jag tackar för att... Jesus, jag tackar för att du vill bara föra oss tillbaka igen, Jesus. Jag tackar för att du bara tar död på skuld och skam, Jesus. Mm. Om det har kommit i vägen från att komma tillbaka till dig, Jesus. Mm. Om det har bildats som en mur, Jesus. En mur mellan att komma tillbaka till dig. Så ber jag att du bara bryter ner den här muren, Jesus. Att du bryter ner alla lögner som har byggts upp, alla tankebyggnader, Jesus. Som har fått oss att dra oss längre bort, Jesus. Som har känt att vi inte är värdiga att kalla Guds barn, Jesus. Tack för att du kom för syndarna, Jesus. Tack för att du utvalde oss, Jesus. Tack för att du kom för att sätta världen fri. Du kom för att sätta oss fria, Jesus. Tack för att du kom för att sätta de sjukaste fria från sjukdom, Jesus. Tack för att du är vår läkare, Jesus. Och jag tackar för att du vill sätta oss fria, Jesus. Du vill sätta fångna fria idag, Jesus. Mm. Jag ber att skuld eller skam eller bekvämlighet eller felaktig gudsbild, jag ber att det inte ska komma i vägen, Jesus. Och hindra det du vill göra i våra liv, i Jesu namn. Jag ber att du bara ska få förvandla våra liv, Jesus. Att vi mjukar upp våra hjärtan, att göra oss ödmjuka, ärliga inför dig, Jesus. Att vi kommer tillbaka och bara faller ner på våra knän, Jesus. Och bara erkänner vad vi har gjort fel, erkänner våra brister och bara kapitulerar allt för dig, Jesus. Att vi får göra det den här kvällen, att vi får kapitulera allt för dig, Jesus. Mm. Öppna upp oss själva, Jesus. Jag tackar för att det inte finns någon fördömelse i dig, Jesus. Tack för att du kom för att rädda världen och inte för att döma världen, Jesus. Jag tackar för att du inte dömer oss, Jesus. Du trycker inte ner oss för det vi har gjort. Utan du kom för att rädda oss, Jesus. Du suddar ut det gamla, Jesus. Och jag tackar för att du kallar oss in i någonting nytt, Jesus. Att du kallar oss in i någonting nytt. Att du kallar oss till att följa dig, Jesus. Du kallar oss till att springa det lopp du har utvalt oss till, Jesus. Tackar för att du känner oss mer än vad vi känner oss själva, Jesus. Tack för att du har svar på alla våra begär, Jesus. Du har svar på alla våra frågor, Jesus. Hjälp oss att söka dig, Jesus. Hjälp oss att söka svar, Jesus, bland dig. Söka kärlek hos dig, Jesus, för du är kärlek. Du är hopp och du är tro, Jesus. Alla goda gåvor kommer från dig, Jesus. Jag ber att ordet ska bli sanning, Jesus. Att vi ska förstå att det är sant, det som står skrivet, Jesus.
tacka för att det inte är kört för den personen som tycker att ja, jag har misslyckats så många gånger så nu ger jag upp, Jesus. Jag ber att du bara, ändrar det, Jesus. Tack för att det är inte kört, Jesus. Du vill också dö de personerna närmare. Du vill dö dem tillbaka igen, Jesus. Tack för att det är aldrig kört, Jesus. Det är aldrig hopplöst, Jesus. Tack för att du är hopp, Jesus. Du bara väcker det här hoppet igen, Jesus. Du bara drar den här personen eller den här personerna närmare dig igen, Jesus. Jag tackar för att det är aldrig slut, Jesus. Att du ska få sista ordet, Jesus. Tack för att du alltid har det sista ordet, Jesus. Jag tackar för att du ser de personerna, Jesus. Du vill mjuka upp hjärtan, Jesus. Du vill göra folk formbara för dig, Jesus. För din kallelse, Jesus. Tack för att du har någonting större för oss, Jesus. Att vi får sätta vår blick på det. Att vi får påminna oss om varför vi gör det, Jesus. Påminna oss om den första kärleken. Påminna oss om vem du är, Jesus. Påminna oss om vilka segrar du har vunnit för oss, Jesus. Påminna oss om vad du har gjort i våra liv och andras liv, Jesus. Att vi kommer ihåg vem du är, faktiskt. Att vi kommer ihåg vad du har gjort i ditt ord, Jesus, och i våra liv. Jag ber att vi inte ska glömma bort det, Jesus. Att det inte ska falla i mörkret, Jesus. Att det alltid ska få brinna i våra hjärtan. Att vi ska få påminna oss om det, Jesus. Och komma till dig varje dag, Jesus. Med påfyllning, Jesus. För vi behöver dig varje dag, Jesus. Inte bara några gånger per vecka eller månad, Jesus. Utan varje dag, Jesus. Jag ber att du bara uppenbarar det för oss. Att du hjälper oss att förstå hur beroende vi är av dig, Jesus. Förstå att vi behöver sätta vår tillit till dig varje dag, Jesus. I Jesu namn. Halleluja. Amen. Tackar dig Jesus för de som just nu går igenom trons kamp och befinner sig mitt i en kamp. Och de säger att det är inte ens en god kamp. Ditt ord säger att vi ska kämpa trons goda kamp. Men de upplever att det är trons jobbiga kamp, trons besvärliga kamp, trons hemska kamp. Jag bara ber far i Jesu namn för var en som tittar på det här nu, som befinner sig i den här platsen i livet där de känner att den här striden, den här kampen är för svår att vinna. Den är för hård. Den är för lång, den är för seg, den är för svår. Jag bara tackar dig helige Ande för nåd. Att kämpa, att tro. Att vinna, att segra, att gå vidare. Att hålla fast vid löften, att inte ge upp i Jesu namn. Jag bara tackar dig helige Ande att det är vad du kommer att göra. Jag bara prisar dig Jesus, jag bara tackar dig för att din nåd räcker, som du sa till Paulus. Min nåd är nog för dig. Jag ber om din nåd för de här som kämpar just nu i Jesu namn. Mm. Mitt i den här kampen. De ska stå fast. De ska få se din räddning. De ska få se din frälsning i Jesu namn. Amen. Amen. Tro, hopp och kärlek. Störst av dem är kärleken. För Gud är kärlek. Mm. Amen. Fantastiskt. Fantastiskt. Vi kan alltid få mer hopp i våra liv. Mer tro och mer av Guds kärlek. Mm. Fantastisk kväll. Mm. Tack för att ni kom ikväll. Tack. Det var väldigt inspirerande att ha det här samtalet tillsammans. Tack själv. Tack. Jag vet aldrig vilket håll det kommer att ta. Tack till er som tittade på det här idag och följde den här sändningen. Och tack till er som är partners till Vision Sverige, ni som ger till den här kanalen så att vi kan hålla de här programmen igång. Gud välsigna er. Tack för er trofasthet att ni fortsätter att ge till det här. Sprider de här sändningarna till vänner och bekanta och dela med er till andra. Och berätta också för oss när Gud svarar på bön, när saker händer i era liv, när Gud griper in och gör något. Om ni får ett ord eller en uppmuntran eller ett bönesvar genom de här sändningarna så vill vi jättegärna veta det. Så det är bra om ni sänder in feedback till oss så vi får höra och se vad Gud har gjort i era liv. Så vi får ta del av glädjen för det här arbetet och den frukten det ger i vårt land. Mm. Gud välsigna er och tack till er att ni kom. Och Guds frid över dig som har följt det här programmet. Gud är med dig. Han är för dig. Han har inte glömt dig och han vill för morgondagen. Tack.